Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en klassiker sedan 1934. God morgon på er, varmt välkomna till fotbollsmorgon. Det är fredagen den 20 januari. Jag brukar ju inte sitta här på fredagar, men nu har jag äntligen slagit mig in i ett av dina program, Fabian Ahlstrand. Hur menar du då? Nej, men du sitter ju alltid här på fredagar. Du brukar ju alltid gästa mina program, måndag, tisdag och ibland torsdag. Och idag är jag gäst hos dig. Ja, välkommen. Ja, tack så mycket. Det här är, och då gör du som så att du väljer bort ett av mina favoritsegment, On This Day. Du brukar ju alltid kritisera det. Absolut inte. Nej, det gör du faktiskt inte. Men tyvärr, jag hann inte med idag. Nej. Men vi, sådär, jag ber om ursäkt för det. Nej, det är inget. Dock så är Robin glad. Ja. Va? Robin inte... Älskar skiten. Gör du det? Ja, visst. Ja. Bara tanken på dig på KB gör att jag går stuttar upp. Ja. Och jag älskar ju att få sitta i samma studio som mannen med Sveriges härligaste skratt, Robin Berglund. Tack snälla. Du vet att du har det, va? Du har hört det. Säg inget annat. Nej, jag vet. Ja, men nej, tack. Väldigt svårt för väldigt dåligt på att hantera komplimanger. Ja, jag är väldigt glad här. Då ska du få en till, och det är ju att många vänner som tittar på det här programmet, de blir så glada när du är här och rycks med av skrattet. De sitter och skrattar hemma i sin säng när, eller hur de nu följer det här programmet. Okej. Ja. Fint. Tack. Ja, så är det. Idag har vi som alltid i fotbollsmorgon ett fullmatat program. Vi har med oss Enes Achmetovic, sportchef Värnamo. Bra. Han ringer upp 7.50 och höra lite kring Värnamos tuffa andra år, som han alltid säger att det är. Och vi ska även prata om hotet mot Finnvedsvallen. Mer om det 7.50 alltså. Sen ringer vi upp Sillykungen Daniel Disco Kristoffersson 8.10. Men sen framförallt 8.30. Då slår vi på den stora trumman. Då ringer vi upp Martin M.I. Motumba. Mm. För att prata om hans tränarkarriär. Mm. Jag tittar på dig för att få någon form av... respons, men det får jag inte. Jo. Jo, men jag träffade honom faktiskt i förrgår. Ja, för ni har ju, era vägar har ju korsats kan man säga, när det kommer till tränaryrket. Väldigt trevlig person. Mm. Kul, jag håller på med den här micken, för jag märker att Axel satt här igår och han är ju typ tre huvuden. Får du nästan titta upp? Ja, lite så är det. Så är det. Men nu har vi den på rätt nivå. Bra, jag vill ju skicka med lite påminnelser. Och det är ju såklart att trycka prenumerera här på YouTube. Så att ni får upp fotbollsmorgon högt upp i ert YouTube-flöde. Tryck även på den där klockan, för då ringer det till också när vi går live. Vilket vi gör då varje morgon 7, så att ni inte glömmer bort oss. Vi vill också slå ett slag för Dobb-TV. Dobb är ju... vi som producerar det här programmet. Men vi producerar ju så mycket mer än bara fotbollsmorgon. Och borta på dobb.tv så kan man ju ta del av detta. Man kan titta på fantasy, man kan kolla på Eurotalk och numera även 08 fotboll. Där Fabian Ahlstrand är med i panelen men också bakom kulisserna. Och det var en jäkla bra start här i onsdags. Ja, vad kul att vara tillbaka. Mm. Det kändes som att alla var sugna på att prata om våra Stockholmslag igen. Så... ja. Ja, nu börjar ju hända grejer också. Nu börjar ju träningsmatcherna dra igång och sådär. Det är mycket till helgen? Annat. Ja, till helgen. Så då ska man... Vad känner du kring det, Robin, att det drar igång med träningsmatcher inför Allsvenskan och Superettan till helgen? Jag har egentligen inga... Jag är bara glad att Norrta fotboll är igång igen. Det är en viktig del i mitt veckoschema. Ja, bra. Det funkar lite som julbak eller något. Det får igång stämningen. Det, det börjar räknas ner i huvudet. Träningsmatcherna betyder mindre för mig än vad Norrta fotboll gör, måste jag säga. För min allsvenska pepp. Ja, men det är lite samma här. De här träningsmatcherna har man ju lärt sig inte betyder ett skvatt. Då, även om det stillar lite abstinens. Men det är också när man tittar på Norrta fotboll, då vet man att det... Fabbe i studien när man liksom bara känner att man vill slänga sig in och kontra. Ja, verkligen. På något sätt. Du har en kund i huvudet. Jag skrev det också på sociala medier att jag gillade din jämförelse Djurgården-Liverpool. Vadå?
Jag gillar den. Jag står bakom den. Jag tycker att det är sättet. Alltså, om man, de där jämförelserna är ju löjliga. Och vi minns ju när Magnus Persson var ute och pratade om att var det Djurgården som skulle spela som ett visst tyskt lag? Bayern München. Bayern München var det. Förlorade 6 raka matcher. Ja. Det där så, sen kom ju... de 3 vise männen ner till kakan. Precis. Och rädda säsongen. Ja. Hjältar. Och Reinfeldt kallade till presskonferens. Stökigt. Så som det går i träningsmatcherna, oavsett hur det går, så kommer man i efterhand sen att vända det till att det var därför det gick som det gick. Ja. Torskar man så är det, men då visste, det här fick man tändväska och man vände på det och vinner man så är det, redan här hade man... Skapade man vinnarkultur. det är så löjligt. Ja. Sen är det säkert kul att lira och viktigt att få matcher i benen. Mm. Ja. Spelar ingen roll hur det går. Nej, så är det. Men alltså, jag tycker också den där bilden, det är klart att man kan jämföra, du kan jämföra Division 5-lag med de bästa lagen i världen. Alltså, det finns igenkänningar. Det är ju inte att man, överdriver. Nej. Det är bara att sätta det liksom i en kontext. Ja. Du kan jämföra en spelare med en spelare på liksom allsvensk nivå med en världsstjärna. En kollega till mig, Simon Järfors, han brukar säga, jag likställer inte. Nej. Alltså det är det som är skillnaden. Ja. Jämföra du kan må som ett träd. Det betyder inte att du är ett träd. Nej. Alltså det är jätteskillnad. Ja, bra. Så har ni med er det där ute i stugorna. Lär att, det. När Fabbe är ute och slår på den stora trumman. Då är det bara några få saker som stämmer överens. Och resten är såklart helt åt helvete. Hörrni, i december hade vi en insamling till Musikhjälpen. Där vi lottade ut lite smått och gott. Bland annat får ju en lyckligt lottad person då besök oss här på Dobb. Och då får man välja vilket program man vill vara med på. Om det är Eurotalk, 08 fotboll, Fantasy TV eller Fantasy TV Sverige eller Fotbollsmorgon är ju kul att få vara med på. Då måste man ju dock ställa klockan och gå upp tidigt. Men då kan man ju välja ett program då där Robin är med. Så får man lite extra kul. Och idag ska vi ha lite, vi har lottat vilka som ska få de här prylarna då som vi hade. Ja. Dels då att man får vara med och besöka valfri produktion hos Dobb. Och det var Simskog på Twitter som vann den. Stort grattis. Ja, vi kommer ju höra av oss såklart. Mm. Så att han får komma hit och gästa oss. Får han välja vilket program eller vilken dag han vill vara här. Det är bra att börja med fotbollsmorgon för då kan man hänga kvar lite på förmiddagen och ta del av något annat. Folk som gör. Om man är taktisk. Finns det de som gör det? Vi har ju Robin Berglunds signerade böcker. Just det. Du, jag har inte fått min bok. Vad sitter du? Nej, men jag har ju skrivit, den ligger ju här ute. Ja, den gör det. Det står till dig. Jaha, men varför har ingen sagt något? Nej, då ska den med hem. Ja. Tack. Men det är någon annan också som ska få ta del av det. Mm. Och det är Instagram-namnet Donny Jul. Ja, perfekt. Så här efter juletid. Ja, exakt. En försenad jul. Donny Julklapp. Ja, han får alla tre, va? Ja. Yes, bra. Jonathan Levi Skor från 2018. Mm. Simon Kärnberg på Instagram. Får ta del av dem. Får se om han använder dem eller ställer upp dem på hyllan. Nu vänder jag mig till Fabbe där, som då är ju lirat på högst nivå. Hur många matcher får ett par skor? Jag lirar gärna med ett par skor så länge som möjligt. Mm. Jag gillar inte att byta. Nej. Och det är väl ganska vanligt förekommande att det är ju så. Ja, det känns som att det blir vanligare. Ja. På något sätt. Stämmer det här med Toni Kroos? Att han har lirat i samma skor. Jo, men det är ju klart att han får en ny. Han får ju, det stämmer att han spelar med en gammal modell. Men han får ju... Alltså, är det allt? Ja, men jag tror inte att den är ju super... Alltså, det är samma skor sedan 2013. Det kan det ju inte vara. Nej, kanske inte. Men han skulle lika gärna kunna lämna in en skomakare varje vecka. Så kanske han gör. Men det får ju inte bli nytt att han lirar i samma modell. Nej, det är inte... Det betyder ju ingenting. Nej, den står ny trist. Vi säger att han har spelat på samma, men det ska ju inte kunna gå. Det är ganska många matcher som spelas. Och nu slipper han ju för sig plastgräs, va? Men där slits de ju lite hårdare. Då är ju Benny Guldfot. Om han lirar i samma gamla skitskor. Ja, det hade varit något. Samuel Brolins målvaktshandskar. De byter man ju ut, va? Jo, det gör man. Alltså målvaktshandskar har han ju haft ett gäng. Ja, speciellt Samuel. Precis, och där är det Andreas med 5R på Twitter som har vunnit. Det namnet har jag sett någon gång, tror jag. Mm. Han får ta del av dem. Och sen har vi ju Fabbes något använda paddelracket också. Ja, och det är en stackare som heter
Maugi Oscar på Instagram som får ta del av det. Ja, beklagar. Ja, verkligen. Dyrgripen i sammanhanget. Det är helt okej om du inte hämtar ut det. Alltså, jag får förståelse. Men det blir vinstskatt. Det blir. Ja, det blir. 800 spänn ska in. Ja, verkligen. Där har vi det. Stort grattis till er och ledsen för uttalet, men det var lite småstökiga namn. Vi kommer ju kontakta er så vi vet vilka ni är och ni kommer att få era priser om ni vill ha dem, så att säga. Det är inte helt självklart. Nej. Men att gästa en dobbproduktion är ju faktiskt jättekul. Mm. Lite headlines, va? Det har spelat fotboll. Ja, jag behöver en uppdatering. Du behöver det? En liten recap. Ja, du har ju inte sett allt. Nej. Men jag hade inte tänkt. Jag tänkte väl ta huvudmatcherna. Och givetvis så landade vi igår då. Eftersom vi har det här programmet varje morgon. Så vi behöver inte gå igenom alla matcher. Och Tutte Blutter kör ju någon sån här svep. Just det. Kan du inte göra det? Nej. Jag är inte lika bra som de är där. Men vi kan väl konstatera att det var en underhållande match på Etihad i Manchester igår. När Manchester City tog emot Tottenham. Och jag vill bara börja med. Visst är det härligt att vi har en svensk spelare som sticker ut i den här typen av matcher. Ja. Jag tänker på Dejan Kulusevski. Ja, jävlar. Han fick bollen. Det var han visste att det skulle hända varje gång. Alltså. Och senast var väl Fredrik Ljungberg. Ja, men i Premier League. Han är ju bättre. Ja. Verkligen. Alltså så här, Ljungberg var ju en del av ett fantastiskt lag där han visste precis vad han skulle göra. Men han var inte så involverad. Jag vill ju hävda att när de är så duktiga på att isolera Harry Kane... Mm. Så är det ju Kulusevski som leder det mesta. Mm. Ja, men samtidigt vill man ju att han ska ha bollen fler gånger. Ja. Han får ju bollen lite för sällan, tycker man ju. Alltså mellan tummen och pekfingret så räknar man ju kanske... Man kommer ihåg kanske 5 aktioner från matchen. Mm. Det är bara man vill att han ska vara involverad mer. Men det är ju lite på sättet Tottenham spelar på. Och att han inte kommer till så mycket lägen kanske. Där han får utnyttja sina styrkor. Men man vill ju se ett bra lag också, så att det är inte så klart, men det är hela tiden. Ja, men det är inte första gången jag känner så här. Nej. Alltså man vill ha honom liksom, Men i vissa jag tänker på matchen mot Leeds, jag tror det var innan VM. Och då hade han bollen hela tiden, så att vissa typer av matcher får han verkligen väldigt mycket boll, men man vill ju såklart att bollen ska ut hela tiden. Och jag, när Jan Andersson gästade oss, så försökte jag lyfta fram det, och Jan hade visst inget bra svar på det, att Janne ser honom som en forward, en av två där uppe. Mm. Lite droppande kanske. Och är lite fri att han ska kunna dra sig ut lite åt kanten. Men han är ju mycket bättre, tycker jag, när han verkligen får vara ute till höger. Och jag tycker att han sköter sin defensiv väldigt bra också. Nu spelar ju de 3-4-3. Så han har ju en wingback bakom sig också. Mm. Men jag tycker att han visar att det är till höger han ska vara. Ja, eller hur? Komma med fart och bryta in och få jobba med sina saker. Sen är det också en sån otroligt liten del i att till exempel att du ska spela på en viss position. Jag håller med på att han... Han ska ju inte vara felvänd, vilket du lätt kan bli om det är en av två där uppe. Nej, men jag menar, det blir lätt så här att man ser hans aktioner på kanten. Men det är också 5 aktioner kanske av 90 minuter. Det är kanske... 40 sekunder av matchen, sen är det ganska mycket andra. Men de är ganska avgörande. Jo, jag vet. Men sen är det ganska många andra aktioner också i spelet som du ska behärska, som inte är liksom som man ser med ögat på samma sätt. Men nej, jag håller med dig. Det här är en bild från förra säsongen när han gör mål, va? Ja, jag tror det, för det där är Cancelo, va? Ja, det där är hans första mål i klubben. Men påminner lite om det, för det var ju... Nej, det var inte slarv, men han gör ju ett ganska enkelt avslut här, för det är Ederson som slarvar här med uppspelet och... Kulusevski får en, men ett bra avslut och Spurs får ju en bra inledning, en bra start på den här matchen. Och de är väldigt bra i första halvlek. Ja. Bra kontroll på det. Ja. Och sen är de ju väldigt effektiva. Ja. Sen tycker inte jag City är superdåliga. Det är ju att City bjuder på 2 mål. Mm. Mer eller mindre. Och jag tycker andra målet också fruktansvärt försvarsspel. Som precis som mot United. Ja. Andra målet som Rashford gör, dåligt försvarsspel. Så City tycker jag ändå har lite... De har ju så bra spelarmaterial och sådär, men de brister lite för mycket i det här defensiva, simpla grejer, tycker jag. Jag vet inte vad du tycker. Såg du matchen? Ja, verkligen. Nej, ja. Jag tänkte bara så här, man brukar ju prata så mycket om att det är det sämsta tajmingen att släppa in ett mål så där, kort innan halvlek. Men på andra sidan så är det ju perfekt, för det är ju City... Så här, de är ju, alltså,
lösa det. Mm. De kommer in i andra halvlek och har liksom en plan för hur man ska hantera 0-2. Hade 0-2 kommit direkt efter paus, då tror jag att då hade det varit svårare att se att de hade vänt. Ja. Men jävlar vad bra Mahrez säger alltså. Ja, ja, nej, otroligt. Hans höjd är ju, när man ser honom så här bra, då är det ju få yttrar i världen som är bättre. Ja, och få yttrar som är som honom. Ja. Det är ju inte många fotbollsspelare som spelar som honom. Nej. Nej. Lite gamla yttern. Ja. Mm. Verkligen. Det är kul med Dejan, tycker jag. Det blev ju inte mål där, men att han, alltså när han svänger in, att han då har både att gå ner på kortlinjen och spela in sten. Mm. Det ska ju bli mål där egentligen. Perisic. Ja, precis, när Perisic missar. Han gör ju inte dåligt heller, men det ska ju vara mål. Ja, liksom. Ja, verkligen. Och att han kan vända upp och slå in den i bort. Mm. Att han har båda dem i sig. Att de vet inte riktigt hur de ska hantera honom. Ja, exakt. Det häftiga också med Kulusevskis resa här nu, det är ju att... Ja, nu vet Spurs kommer ju vilja fortsätta satsa, men det kändes ju som att när Kulusevski kom till Premier League, då var det lite, oj, nu är det en stor kostym som du får växa in i. Yeah. Snart håller han på att växa ur den. Alltså, jag tror att, jag menar, City, när de ser en sån här insats, att bättre klubbar än Tottenham skulle kunna tänkas, inte nu, absolut inte i januari och inte i sommar heller, men fortsätter den här utvecklingen och att han fortsätter leverera poäng, får ännu mer boll och blir ännu mer viktig för Tottenham, att det kan bli... Ja, en jakt på honom. Och jag tror ju att Harry Kane, det här är det sista vi ser. Ja. Jag har varit inne på spåret att nej, han nu accepterar nog det här nu. Att det här, nej, men dels att Tottenham håller på att bygga upp någonting och att han får svårt att lämna. Men det är, han ska ju vara, det här är för svagt. Ja, han ska ju vara allting. Han ska ju vara mittback, ytterback, in i mittfältare, forward på samma gång. De har ju för dåliga mittfältare som inte kan sköta det. De hamnar ju alltid i tidspress och i svåra situationer, Tottenham, när de har bollen. Det känns som att Harry Kane får göra alldeles för mycket. Han får ta på sig alldeles för stor mantel. Och sen Son. Alltså, har vi när gick en spelare från att vara till bästa ligan till sämsta ligan på ett halvår? Nej, bra. Alltså, då har de inte många, bakom det så är det inte många världsspelare kvar. Nej, då är det ganska mycket av ett luftslott. Ja, alltså. Nej, men det är precis, alltså, det har ju varit en stor del till varför Conte blev framgångsrik i fjol då, när han kom in. För det får man inte glömma, att han var ju, det blev ju väldigt bra när han klev in och lyckades rädda den här Champions League-platsen. Det var ju att han hade två storstjärnor, en tredje i Kulusevski som anslöt också, kanske inte på den nivån som Kane och Son var på. Och så satte han liksom strukturen bakom. Nu har han en stjärna, ja, och Kulusevski också då, som har varit mycket skadad i form. Och sen är det väldigt rörigt bakom. För att City, jag tror att Conte säger det, att håll ihop första kvarten här nu. För ge dem ingenting. För det är ett sånt mentalt spel. Ja. Och när City får ett så tidigt mål, då blir det jobbigt. För då vet man, det har man sett förr. City har ju tappat in mål och hamnat i underläge tidigare. Och så får man liksom inte någon utdelning i förseringen. Nej. Och då förlorar City-matchen. Mm. Men här får de 2-1. Och jag var ju spänd på vad skulle hända i halvtid. Kommer det ske något byte? Ja, de var inne på i studion. Det blir nog 2 byten här från City-sidan. Men han gjorde ingen byte. Han litar på dem han hade där ute. Får tidigt mål. Och då känner man att nej, nu blir det inget bra här. Och Hugo Lloris i kassen. Nej, men alltså sådär. Du har tröttnat. Ja, jag brukar faktiskt försvara honom. Men nu är det ju så här att... Det är ju för många tavlor och det är ju mål och energi till motståndarna. Alltså kolla mot Arsenal, det är så att Arsenal är ju bättre än Tottenham i början. Men det är inte så att de har skapat jättemycket. Men så kastar han in en boll, 1-0 Arsenal. Alltså det förstör ju så mycket, och inte minst med tanke på Contes sätt att spela. Conte måste ju ha ledsnat ut fullständigt också. Mm. Det var rykten inför matchen att han skulle spela sin andra målvakt där, Forster, som de har tagit in då från Southampton. Han gjorde ju dock en match här ganska nyligen där han inte... Ja, var Brentford, ja, just det, när han inte kunde röra. Nej, det såg inte bra ut. Så att jag tror faktiskt inte att det... Men där måste ju Spurs ta på allvar. Och kanske redan nu i januari, för att Lloris är ju gammal. Sen är han lagkapten, det är lite jobbigt. Mm. Så det var de ingen annan målat? Forster liksom? Men de har ju Whiteman. Ja, just det. Degerfors målvakt. Vem fan är det? Han är i Degerfors. Va? Ja, han är ju tillbaka efter att ha varit utlånad till Degerfors. Och tydligen så satt han på bänken här, tror jag, i någon träningsmatch här under VM-uppehållet. Så att kanske då att han kan vara aktuell. Vilken saga. Ja, det hade varit någonting om han hittar in och tar posten. Frågan är vad som är sjukast, att han går liksom från... Nej, för sig, nu har ni varit i Tottenhams verksamhet. Men att han går från Tottenham till Degerfors. Men sen från Degerfors tillbaka till Tottenham. Och ta första platsen. Ja, nej, det hade varit något. Men du, det här var väl ändå för alla oss som följer en liga. Du tycker om Arsenal, va? Eller? Du är lite Arsenal-supporter. Ja. Ja, du var. Ja. Mm.
Nej, men för alla som följer en liga, du och jag då, Robin, så var väl ändå det här ganska kul. Ja, alltså jag smakade på det igår faktiskt i Fotbollsmorgon. Jag vet inte vad jag tycker där egentligen, för jag tycker att Arsenal är så ett sånt jävla dynggäng, så det är nästan en Leicester-del att det är så kul att det går bra för dem, för att det är så konstigt alltsammans. Så det gör att det är spännande som neutral att kolla. Att jag hejar inte på dem alls, nej, det vill jag verkligen säga. Men att det ändå är festligt. Och då gör det inte, då är det inte så viktigt för mig att det är tajt. Nej. Men det är klart att vill man ha spänning. Men ja, det ligger ju verkligen i korten nu att City vänder där. Alltså. Att det här skulle kunna vara... Ja. Att det var här det vände. Ja, nej, men lite så. Det här kommer ju ge dem en skjuts. Nu har de Wolves på söndag. Och så samtidigt då som Arsenal möter Manchester United. Och jag tror att många Arsenal-supportrar och spelare kände i paus där att nu slår vi in den sista spiken i kistan här. Ja. Jag tycker ju såklart då att det vore häftigt om det är ett sånt lag som Arsenal skräller. För det får man ju verkligen säga. Det behöver ju den här typen av ligor. Att det dyker upp en överraskning som vinner. Samtidigt som jag också känner ändå att jag vill ha spänning. Ja. För jag tror att City, om de är 10 poäng efter nu, är inga problem. Mm. Men om de är i april och är kvar i Champions League, då slår de ju av på takten. Och vi kan dela ut en pokal då. Så att jag uppskattar om vi får nerv. Vilket tror ni vinner då? Men jag säger Arsenal. Jag tror också Arsenal vinner. Ja, jag tycker att de ser... Liksom, de har inte... De är inte där av att de har marginalerna med sig. Mm. Alltså, självklart, de är ju, man måste vara ett väldigt bra fotbollslag för att leda en liga efter 20 omgångar. Men jag tycker att de verkligen visade här mot Spurs i söndags. Vilket bra lag de är. Sen ska alla lag kliva in en svacka. Kanske att City haft sin. Jag tyckte att den andra halvleken här nu var verkligen ett steg i rätt riktning utan då Kevin De Bruyne. Jag tror att jag sa i höstas, november, att Arsenal missar Champions League för att de inte har några ledare. Nej. Och men för kommer den svacka, då skulle det kunna vara att den är rejäl å andra sidan. Och det har de inte gjort. Nej, men verkligen. Och svackan, om den kommer som en snyting, och sen också att få lite skador. Det är en tunn trupp. Ja, precis. I skillnad från City, då blir det jobbigt. Vi hade en annan toppmatch igår. Al Nasser PSG. Jag trodde det var fotoshow. Ja. Gäng. Ja. Jag vill börja med att fråga. Det här var ju någonting. Nu ser vi en bild. Vilket lag spelar Messi för? PSG. Jag menar i den här matchen. PSG. Ja, det var PSG. Ja, ja. Okej. Otroligt att man ska behöva ställa den frågan, men den är nog befogad. Den är nog befogad. Jo, men den är nog befogad ute i stugorna. Vad var det här för skit? Men det är ju såklart så att det var ett Mellanöstern derby då. Ja, får man säga. Jo. Och här har vi en bild. Ni som tittar på oss på YouTube, så ser ni ju att Messi och Ronaldo, den har säkert, ni säkert sett också i sociala medier, hur de precis inför avspark, jag vet inte om de kanske har sagt något till varandra på någon uppvärmning eller så, men då går ju Ronaldo fram till Messi. Och då undrar jag Robin, gratulerar Robin, nej Robin gör det inte, gratulerar Ronaldo Messi till VM-guldet? Jag tror han säger bara vamos. Jättebra fråga. Det är fruktansvärt planerat. Alltså utvärderat. Ja. Det sker ju inte, alltså det sker framför kameran av en anledning. Mm. Nej, jag tror inte han sträcker sig så. Vilket jag tycker är svagt. Ja. Såklart. Men det ligger väl i linje med allt. Nu åker vi. Trots så. Nej. Men efter matchen så la ju både Messi och Ronaldo upp bilder då på Instagram. Ja. Messi la upp bild på Ronaldo och vice versa. Men vad tror du? Nej, jag tror inte heller att han gjorde det. Men däremot tror jag att de börjar känna lite stolthet över deras rivalitet. Och hur förbannat bra de har varit. Och jag tror att om vi är så här om 20 år när de sitter på någon VM-arena och ska följa någon final eller någonting, kommer att vara lite mer polare och börja, jag tror de kommer börja nyttja det här varumärket som de har tillsammans. Det är ju två gubbar som är ute efter kulor, va? Ja. Och jag tror att de börjar känna att vi har något, även om vi alltså varje individ klarar ju sig, men tillsammans så blir de ännu starkare. Och jag tror att de kommer nyttja det framåt. Men är parallellt, det är ju, så är det ju inte. Men de borde egentligen ha varandra som samtalsterapeut. För det finns ganska många få som kan relatera till deras situation. Ja. Alltså de borde ju verkligen ringa så här, hur hanterar du? Alltså, man har väl hört att de har sponsoravtal, så står det där att Messi får inte ha samma klocka.
Nej, det är en del av det här avtalet liksom. Det är skit. Så de har ju liksom behövt förhålla sig till varandra så på alla plan. Och det är ju bara den andra av dem som kan svara på olika frågor. Så det hade ju varit kul om de ringde varandra en gång i veckan. Ja. Det är ju en bra podd alltså. Verkligen, den podden. Välkomna till Dobb. Säger vi till Messi och Ronaldo. Ja, det är väl. Eller hur? De får sitta i vrå här och snacka. Man hade ju lyssnat. Hade varit häftigt. Ronaldo också då, det är ju väldigt stort av honom. Jag tror att det är Ronaldo. Nej, Ronaldo, han har ju berättat att hans son, hans stora idol är ju Messi. Just det. Ja, men för det finns ju bild på, det är någon, Ronaldo-dokumentär där, eller inför någon Ballon d'Or, där Ronaldos grabb springer fram till Messi. Just det, precis. Så att han, och sånt kan man ju inte styra. Nej. Man kan ju försöka att göra sitt barn till och älska handboll, men det är så här, kanske inte gör det för det. Nej, det är och man undrar ju då hur det har gått till hemma hos Ronaldo under VM-finalen. Ja. När grabben... Så får kolla på paddan. Ja, verkligen. Vi kollar inte på det här hemma. Det måste vara mycket frustration och hur Ronaldos tjej då säger till att nu får du stötta pappa här. Ja, 5-4 till PSG i alla fall. Och Messi gjorde mål efter 3 minuter. Ronaldo fick ju såklart göra mål också. 2 stycken. Mm. En på straff. Och den, ja, just det. Den ska med. Målgesten skulle med såklart. Den ska med. Och sen gjorde han ytterligare ett då. Ingen Aboubakar va? Han tvingades ju bort här på grund av någon kvot på utländska spelare i Al Nassr. Mm. Men han, på hans Wikipedia och transfermark så står han ju kvar. Han har liksom ingen ny... Okej. Okay. Jag tycker synd om honom. Eller jag vill honom väl. Det var ju lite rykten där kring Manchester United på honom. Just det. Men jag har inte sett att han har blivit klar för någon annan klubb. Nej. Gjorde ju ett väldigt fint mål i VM. Ja. Lobben. Som han trodde var offside. Som han trodde var offside, vilket det tar ner det hela lite grann. Men ändå, ett vackert mål. Jättesnyggt. Ja, det var det. Nej, jag vet inte riktigt vad. Han fick inte vara med och spela här. Och jag undrar också då. Alltså, Al Nassr, PSG måste ju ha... De kan ju inte gått på högsta växel här va? Nej, det tror jag inte. Eller hur? Det var nog till och med liksom, släpp in dem i matchen här så att ni inte gasar på för mycket. Jag såg att Neymar brände straff. Jaha. Jag såg att Ramos, jag hade glömt att han lirade i PSG. Ja, det känns som en hittepå-övergång. Men det är ju också sådär med PSG, alltså, vet inte hur ni är, men jag började kolla på dem i åttondelsfinalen i Champions League. Mm. Och så noterar man resultaten. Om de inte, de hade ju City här i gruppspelet för något år sedan och då kollar man ju såklart och just. Då var de helt värdelösa. Men det är ju nu man ska börja kolla på PSG, men då går de ju alltid ut. Ja. Så man hinner liksom aldrig ta del av det här laget. Nej. Tyvärr. Får vi se nu. Bayern München här i nästa runda. Ja, där ryker de ju. Det ska de ju göra i känslan. Men det vore ju kul om man någon gång kunde få ha med... PSG har ju gått långt. De har väl till och med förlorat en final. Så att den där pandemifinalen var. Ja. Men sladdar ju ligan faktiskt. Det skulle kunna vara, om det... För nu är det 3 poängen och sådär som skiljer. Skulle det bli lite jämnare, då hade jag faktiskt kunnat sätta mig och kolla lite. Ja. Och se den stressen. Liksom. Mm. Upplösningen. Ja, precis. Avslutande fråga då. Det är ju... Tror ni att det var sista gången de möttes? Ja. Nej. Eller alltså inte, nej, såklart inte. De kommer ju spela med fler sådana här matcher. Ja, en gång i veckan kommer de. Podd en gång, måndagar och så match fredagar. I någon cage, de två mot varandra bara. Exakt, exakt. Ja. Det är lite onödigt med fotbollen att det är 10 andra idioter. Ja. Här är video på sonen. Ja, här har vi video på sonen då, som vår rappe, redaktör Kalle, får fram. Just det där. Nu är det inte bra tv. Eller tv är det nog bra, men kanske inte så bra podd. Men vi får väl klippa bort det då. Men här ser vi då Ronaldos grabb såklart springa fram till sin idol Leo Messi. Och det är lite märklig stämning i rummet, va? Är det inte det? Det är klart att grabben har Messi som idol. Det är inga konstigheter. Utöver pappa. Det här måste vara rätt länge sedan, eller? Ja, för grabben har ju... Och Messi, vad kan grabben vara där? 5? Han är nog... Han har ju passerat 10. Han är duktig också. Ja. Men jag tänker mer man såg Messi. Ja. Kändes som då innan liksom Messi med skägget och... Fem år sedan. Ska vi säga så? Ja, vi landade. 2017, säger jag. 6. Ja. Mm. Jag minns det här... Du kan nog droppa det här världslaget, tror jag. Det är så här... Jag vet att Marcelo är med, Dani Alves är med. Kroos, Ronaldo... För det är när Messi har gamla skor. Exakt, Kroos samma skor. Ja, men det kanske är, jag är dålig på säsongen, men jag minns den här galan. Det var när Messi hade sån här vinröd kostym. Ja, men det onödigt utvik. Mm. Får återkomma. Vi får återkomma kring det. Hörrni, nu är klockan 7:30 och vet ni vad det innebär?
Ja, jag vet. Och det är första gången jag får uppleva det live. Ja, du har inte fått vara med. Nej. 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 Det är ju det som är mest populärt hos er där ute. Och det är ju Robins berömda lista! Va? Fan vad fint. Thomas Laus som sitter med de bitarna hos oss på Dobb har ju ordnat en bumper. Ta den och till. Ta den igen. Ja, Thomas, verkligen. Och den är, du är värd det. Ja, va, nu hamnar vi här igen. Ja, smicker. Det är lite väl mycket smicker. Jag ska säga något dumt snart. Nej, jag säger att vi tar på jorden. Ja, exakt, det behöver jag verkligen. Jag kan få dåligt på att hantera det. Jag ska hålla lite här. Jo, så är det. Tema. Det här är ju årets första lista. Och det vi kommer att göra idag är att vi kommer att lite på tonträffen av TV3 TV, så kommer vi göra ett återbesök. Oj. Ni minns Du är vad du äter, Lyxfällan, Gör om mig, TV. Man väntar ett halvår och så ringer man tillbaks och frågar, hur går det? Mm. Är du fortfarande beroende av Red Bull? Mm. Och då ska de gärna berätta, nej. Nej. Jag har börjat jobba. Jag börjar köra Nocco istället. Ja. Exakt. Det är rätt riktning. Ja. Då får de någon matkasse och sen åker de hem igen. Det ska vi göra nu. Ja. Vi ska gå tillbaka, vi tar fram den indiska urnan av listor från 2022. Plocka upp en lapp och kolla, har det hänt något? Är det fortfarande samma problem? Är det fortfarande samma härliga fenomen som råda? Så det ska vi göra nu. Gud vad kul. Ja. Är det kopplat fotboll eller allmänt? Det är från mina listor från 2022. Så det är grejer på fotbollskopplat. En gammal lista, ja. Vi följer upp. Du måste lyssna fan. Jo, men jag lyssnar, men det var mycket information. Ja, okej. Okay, ja, det håller jag med. Mycket information väldigt svårt. Kan bli svårt. Ja. Ja. Vi börjar med grejer. Det här var en av de senare listorna med grejer som jag tyckte om från fotbolls-VM. Den långa tilläggstiden. Just det. Vad hände med den, upplevde ni? Att den är borta. Den är borta. Mm. Det försvann. Ja, det försvann. Det är ju, det, och jag var ju en av dem som var för det. Många var emot. Man kan tycka vad man vill. Men det som är stört med det här, det är att de har börjat använda VM som någon jävla försökskanin. Vad är hamnat där? Ja, det är också. Det är inte bra. Jag tänkte faktiskt på det där första matchen jag kollade i Premier League efter uppehållet. Att det här, kanske är marginellt, eller att det har följts med efter. Nej, men man har ju skrikit efter det här med att det ska vara en rättvis tid över en match. Mm. Framförallt David Fjell har ju suttit där. Ja, verkligen käppes det här med att man vet ju inte när match slutar. Nej. Jag är väl inte riktigt så irriterad över det. Men man blir ju såklart förbannad över att en spelare kan ligga och ha ont. Och så lägger man bara till några sekunder på det när det i själva verket är 1,5 minut. Mm. Men samtidigt då, när VM höll på med det här experimentet, så blev man ju lite irriterad över att matcherna blev väldigt långa. Ja. Och men det respekterar jag. Alltså jag kan lägga inse att jag har fel där. Eller jag tycker fortfarande det här, men jag är nog i minoritet. Men varför gjorde man inte det här i Carabao Cup? Eller i Al Nassr mot PSG? Jag tror du skulle säga Karjala Cup. Ännu hellre. Ja. Lägg det på curling. Ja. De lekar inte. Ja. Varför ska VM, som vi har väntat på så länge, varför ska det vara testkan? Jag förstår det inte. Nej. Det var inte någonstans innan. Det var en märklig utveckling på den punkten. Ja. Även om jag, ja. Men det borde ju komma tillbaka. Mm. Men det är väl skillnaden här då. Det är ju att det är FIFA som leder den här typen av experiment. Ja. Och att det här är ju för varje förbund och liga och UEFA att fatta det beslutet. Hade inte David en teori att man skulle ha att det var långa tilläggsminuter så att liksom TV-bolagen och TV-studierna inte kunde snacka om problematiken med Qatar efter matcherna? Men, att det är långa tilläggsminuter i match 1. Så att tiden mellan match 1 slut och match 2 blir mycket kortare. Nej, så hinner de inte problematisera mästerskapet i Qatar. Det jag tänkte återkomma till. Konstiga saker man sa om VM i Qatar. Ja. Kommer du ihåg de här konstiga fanskarorna precis innan VM? Ja. Så kom det så här. Ja. Men det där är ju inte brassar. Och sen försvann det bara. Ja. Var kom de där? Men engelsmännen var ju bäst. Ja. Men det var väl också att det kom riktiga engelsmän då. Och brassar och andra sydamerikaner. Och ja, lite så. Nu kan ni men det var skådespelare. Gå tillbaka. Ja, det var det. Det var det. Ja. Absolut. Alltså, en grej, det är inte kopplat till det, men en grej som jag har stört mig lite på. Om man tar ett tidigare fall, alltså tidigare exempel av liksom ändringar inom fotbollen. Det är det här med pandemi,
när det blev pandemi och de ändrade till 5 byten. Mm. Och det har bara fortgått. Ja. Att det inte har bytt så att vi fortsätter med det här. Mm. Inte liksom ett beslut. Jo, men det, bara... det tror jag. Jo. Är det så? För England gick ju tillbaka va? Till 3 byten. Och sen nu igen kör 5 byten. Ja, det, då har jag helt missat det. Nej, men typ det allsvenskan har bara fortsatt med det. Ja. Vilket jag kan tycka, för det är en jätte... Alltså det är ju en... Det är en jätteskillnad i fotbollen. Det är det? Jag minns när det kom, att det var mycket snack om att så här, det här kommer påverka jättemycket. Bla bla bla. Det blir inte 7-7 plötsligt. Det är mindre skott. Det känns som att folk gasar lite mer. Jag vet inte. Fan vet jag. Varför uttalar jag mig? Nej, men, 4. Ja. Ja, du, till nästa vecka ska du kolla målstatistik i världens, eller europeiska ligorna. Om det blir 3 eller 5 byten. Mm. Ja, berättar, förlåt. Nej, förlåt. Vi tar plats nummer 4. Nu ska vi prata om det här. Det har varit en märklig semantisk diskussion i SVTs sportrapportering den senaste tiden. Jag vet inte om ni minns katastrof. Jo. Ja. Det var ju, det var ju märkligt. Det var det. Där då Chris Härenstam slog Micke Renberg på fingrarna för att han pratade i krigstermer då. Mm. Och jag har liksom ingen åsikt. Jag blir liksom inte... Jag kan reagera på en kommentator och säger något konstigt. Men det hugger ju inte till i magen på mig. Liksom. Nej. Förutom, eller i magen högde inte till, men det var märkligt. Tyvärr har jag inget ljudtipp från förra omgången i Champions League. När Niklas, vad heter han? Vikegård. Nej. Vikegård. Han är hockeytränare. Eller lite för detta. Ja, jag vet inte. Det är en annan sport. Holmgren, men han kör inte Champions League. Nej, tar jag Champions League? Ja. Nu är det tidigt. Morgon. Premier League. Förra omgången av Premier League, när Niklas Holmgren, alltså återigen, det gör mig ingenting. Men det var med en sån lätthet han pratade om orgie i målchanser. Ja. Alltså det är så himla konstigt för... Men det har jag hört förut. Jo, men det är så officiellt sammanhang. Ja. Alltså vi måste vara överens om att det kommer liksom från sexvärld. Ja. Ja. Och att så är det. Nej, men nu... Alltså, om det inte är okej med katastrof. För att man undrar hur Niklas hade laddat upp inför den här matchen. Nu gasa in det här ordet i det svenska vokabuläret. Ja. Och jag fattar ju vad han menar. Ja. Det finns säkert inget bättre ord. Det är säkert kanon. Ja. Men det är ändå en jävla risk att ta. Ja, exakt. Tänk om Chris hade varit där. Nej, det där. Det där får du ta med din gumma där hemma. Har du stryft honom? Verkligen. Ja, nej, jag reagerade inte då. Han är ju härlig, Niklas Holmgren, på många sätt och vis. Men gick han upp i volym också när han... Ja, men lite, men det blev ju inte, det var ju inte mål, utan det var han sammanfattade så här, han var en mål. Ja. Vi har härliga bilder i huvudet. Ja, verkligen. Ja, väldigt härligt. Plats nummer 3. Nu ska vi se. Nu tror jag att vi... En rent retorisk fråga till er då. Vi ska återkomma till spelarfruarna. Det här var ju ett tema för mig tidigt i listans situationer. Det har varit jul. Det känner ni till. Ja. Tror ni att elitspelarna i världen klädde de sig lika fint som sina fruar på julafton? Eller gjorde de inte det? Vad tror ni? Tänk att polotröjan åker fram på många. Det gör den ju. Verkligen så. Nej, men jag... Det är ju du. Jultröjan? Poltröjor generellt. Jag gjorde det ett tag, men jag har börjat störa mig på dem. Mm. De kliar ju en del, tycker jag, någonstans ändå. De är inte helt bekväma, ska jag säga. Men det kan vara fint. Mm. Det är absolut så. Jag funderar om jag har sett, om jag har fått upp några av de här... Du tänker på julgransbilderna då, alltså när de sitter där och ska fira jul. Nej, men... Jag tror väl att de klädde upp sig och höll nivån. Ja, vi kan väl börja då, om du har bilden. Jag säger tvärtom. Ja, just det. Ja, jag säger tvärtom. Vi börjar med Di Maria. Tycker ni att han matchar sin fru här? Nej, här var ju svagt från alla 4, va? Ja, ge mig på döttrarna här. Nej, men det är... Och så blir ju en buckla. Ja, det är ju... Jag har köpt en papier-maché av en buckla. Vi vet. Ja, verkligen. Det var en vecka sedan. Jag undrar en... Hur har de liksom fått ordning på allt? Undrar jag. Men det här är ju svagt. Hon har ändå klätt sig rött. Men han har ju ett rött inslag på magen. Men nej... Då tycker jag ändå att liksom, kulissen är ändå... Där har de ansträngt sig. Men ja, på kläderna är... För mycket fokus där. Det kanske var det som var Angels jobb då, att pynta. Ja, för precis. Han har inte lagt fokus på finbrallor. Jag tror det var frun som pyntade. Bara... Enorm buckla. Så den snuddar i taket. Tänk om den väger lika mycket som den gör sken av.
Tagit in min lyftkran. Hoppas du bor på bottenvåningen. Helt livsfarligt. Ja, verkligen. Jag kan bara bläddra igenom och drabba skogen. Nej, vitsel, samma här. Man får klä sig hur man vill. Ja. Men det är, här har ju barnen alltså. Och färgschemat också. Ja. Det är som att han inte hör till familjen. Ska du vara med också? Eller hur? Ja. Nej, det där är ju otroligt då. Att ingen säger till honom. Ja. Det är som att han liksom precis tagit av sig jultomtsdressen. Ja, så kan det ju vara. Ja, verkligen. Vi är verkligen djävulens advokat. Att man ska ge vitsel chansen och säga, nej men han ska... Att det blir upprättelse nästan. Ja, exakt. För att... Men fin julgran. Ja, verkligen. Och så tydligt då att han har inte vunnit VM. Det ser man ju på hans inledning. Nej, exakt. Det är ingen VM-bucklev i bakgrunden. En till. Ja, vi kör nästa. Ja, alltså det här är väl okej liksom. Men det är ju fortfarande ett glapp att han har bowlingkort där på sig. Verkligen. Och här är ju, jag går ju alltid på barnen, som ni märker. De måste ju kunna piffa till sig bättre än att stå i sina vanliga civila kläder. Men det är man väl rätt van vid, att om barnen inte vill klä upp sig, då är det, just, det är ju en sån... Nej, och de här är ju åldern att de inte vill det. Men tidigare barn... Messi 38. Jag vill inte! Jo, nu tar du på det där. Vad ser du? Frun knäpper skjortan också. Den får ju inte med Sony på. Då får du på Twitch. Så. Ja, exakt. Nej, men grabbarna, det har du rätt. Men yngsta grabben kan väl ha en tomtemössa på sig. Det är ju bara fru Messi som har tagit på sig ett rött linne här. Ja. Eller så är det klänning, man vet ju inte ens. Det ska jag göra och säga. Har vi en till? Sista. Andas ju lite lugn och ro här. Alltså, ja, Messi vill vila. Men oj, vad det är harmoni i familjen Messi. Det slår vi väl fast. De bara dammar av den här dagen. Ja. Men man kan ju fira mysig jul även i långbrallor. Absolut. Jo. Exakt. Vad är det sista? Det här kommer till. Ja. Vad är det här alltså? Vem är det där? Det är Jota. Ja. Mm. Nej, det är så... Men, här tror jag ändå att han tycker att han är liksom... Vad ska vi ha för färg? Ja. Grön tema. Ja. Nu håller jag på... Nu gör jag det här som man absolut inte får göra. Mm. Men hon... Är hon gravid? Jag vet fan inte. Tänk också på det. För posen säger ju det. Ja. Det är det jag tänker. Om man baserar det på det så är det väl okej. Ja. Gravid pose. Nej, det är ju det. Båda lägger handen på magen här. Men att han... Ja, vi klär oss i grönt, säger hon timmen innan hon går och gör sig ordning. Inga problem, säger hon. Ja, han sätter sig vid tv och lägger en t-shirt bredvid som han drar på sig snabbt. Eller hur? Ja. Det är ju väldigt dåligt. Han skulle ju haft din tröja på sig då. Ja, det hade varit jävligt nice. Ja. Nej, men man får klä sig hur man vill, men det får bara, jag tänker bara, det får ens partner att se sig upp. Man ser liksom utklädd ut då. Ja. Matcha. Men det är ju verkligen som att, det är som att spelarna har ruttnat på den här trenden då, som går att de ska klä upp sig inför jul eller efter jul, som det var i Argentinarnas fall. Och att de inte anstränger sig. Det får ta dem i örat. Har vi inget exempel på några som verkligen har gjort det bra? Allison. Salah brukar ju alltid... Jag har inte kollat alla, men Allison var ju, han skötte det ju smart att han tog ju bilden precis som jag gjorde med min tjej när vi hade pyjamas på oss. Just det. För då kan man ju ha samma. Mm. Liksom. Så det är väl ett tips nästa år, att fota lite tidigare. Du borde ju vara någon form av konsult här till fotbollsspelarna. Hur? För jag såg ju din och den var ju jättefin. Då får man ju julkänsla. Alltså, ska man göra sån här typ av bild, då måste man ju anstränga sig. Inte, alltså, förutom färgen så finns det 0% jul i det Jota bjuder på. Det här var nog sämst. Ja, det är bara att ringa. Fast den där var ju ändå fint med vad vi tror är ett barn. Där det blir väldigt... Men då är det ännu sjukare. Om det här är det officiella bild när han ska casha in ett likes-rekord. Ja. Att han har en t-shirt med, vad är det? En liten... Och var är bebis-emojin? Det är en jultomt och en julgran. Eller så har vi, alltså, om det inte är en bebis, då är det ju ännu sämre val av pose. Ja, ni förstår men att det börjar spekuleras. Verkligen. Och det, ja, men vi säger, vi konstaterar att Jota har en bebbe på ingång. Och gratulerar honom till det. Grattis till det. Ja, grattis till det. Och snart är han även tillbaka i spel. Just det. Det var ju, det är ju någonting både Portugal och Liverpool saknar. Behöver. Ja. De behöver få in honom. Plats nummer 2, det är bara en kort... Ja, vi är inte klara. Vad glad jag blir. Jag blir jätteglad. Jag trodde att listan var klar, men vi har ju bara gått igenom Instagram. Vi kan köra hela dagen, höll jag på att säga. Nej, men vi har tid. Bra. En kortis bara. Plats nummer 2, Pedris bananavtal tugga på. Så det behöver vi inte oroa oss. Nej, va? Han har fått förlängt. Fortfarande sponsrad av ett bananföretag. Nej, men herregud. Va?
ställde de inga krav alls. Det är väldigt dålig copy det här. Alltså. Ja. Att han äter det som... Att han angriper det som en hund angriper en matskål. Det är inte alls vad vi äter banan. Nej, vad läppigt alltså. Och jag ska vara helt ärlig. Ser ni, om ni får fram Pedro och Gavi på varsin bild. Ser ni, kan ni sätta vem som är vem? Ja. Du kan det? Ja. Nej, alltså så här. De är inte lika. Nej, men ja, för mig är det samma, gubbe. Nej. Nej. Eller hur? Jättesvårt. Det är jättesvårt. Ja. De kommer verkligen upp samtidigt i hans huvud och sådär. Men Pedro är mycket bättre. Det ser du inte här. Man ser ut som dig här. Man ser ju förklaringen till att han är mycket bättre. Nej. Man ser inte att han är mycket bättre. Nej, verkligen så. Nej, det är ju sant. Ja, det med det här sponsorskapet hade jag trott det var Gavi. Ja, lite så. Men det här är ju jättesvårt. Men okej, han gnuggar vidare med bananerna. Hoppas han får bra betalt. Men om bilden att döma så får han inte det. Han har någon polare som jobbar där. Och så bara, kan du ställa upp? Ja. Vi skickar över en klase bananer och så gör du vad du vill. Han har aldrig sett bananer. Nej. Hur äter man dem? Jag provar. Kör på skal. Plats nummer ett då. Nu, alltså, nu ska vi slå ihop två tidigare punkter. Det är två av mina hang-ups från 2022. Det ena är det vi lyfte ganska nyligen här med H&M-landskamper. Just det. Som, det är ju svårt om de ska räknas som riktiga landskamper när de är ute på januari-turné. Och det andra är... som jag, alltså, det här the winning team, alltså när det har varit liksom, ja. Det här, ja, står i väskan, vi vann, ja, mot de andra i vårt lag, att det har blivit en sån standardbild man lägger upp. Här slår vi ändå rekordidioti från damernas vinnande laget i dagens internmatch. Ja. De lägger på sig matchställe, ja, när de möter andra halvan. Yes. Jag såg ett av målen från den här matchen och de jublade efteråt också. Alltså det var målgest. Ni rör inte matchtröjorna. Nej. Om det inte är fotografering eller riktig match. Vad är det? Men också till deras försvar så vet jag själv när man lirar att om man drar på sig matchtröjan för intern match. Det höjer liksom nivån. Då får ni ta några jävla Bosön-matchtröjor. Ja. Gamla H&M-ställen från OS i Rio, eller hur? Då går väl att hitta. De är helt oheliga för mig. Ja, verkligen. Ta H&M-tröjorna för det här också. Ja. I en liten låda står det, intern match. Ja. Ja. Tommar upp. Just precis. Om det är viktigt för er att ha liksom, att det är ett emblem på bröstet, så ta, men använd inte de officiella kläderna. Och, och varför spelar man en intern? Alltså jag förstår ju att man möter varandra på träning, men går det inte att hitta något finskt lag som också åker ner? Så precis som vårt riktiga, eller vårt riktiga, vad herrarna gör. Exakt, men det måste ju vara att det har ställts in eller något, för det här kan inte vara schemalagt. Nej. Så möter vi varandra på träning, det gör man ju alltid. Verkligen. Men är det här... Nej, det är feedback till organisationen att lägga av min tärma. Och gör ni det, lägg inte upp bilder efteråt då. Nej, och rör inte matchtröjorna. Alltså, det skulle ju kunna vara att de lägger till det här som officiell landskamp nu. Vad hindrar det? Ni har ju på en tröjorna. Ja, precis. Det här är OM-landskamp nu, plötsligt. Exakt. Ja, skärpning damlandslaget. Skärpning damlandslaget, men vilken bra lista. Ja, tack tror jag. Den var... Kul för Lind Emmis också som fick en seger här. Hon är med, ja. Ja, henne får vi följa upp nästa vecka då. För att ge lite feedback hur det har fortlöpt. Ja, visst. Stort tack för det, Robin. Ja, det var grymt. Det där var som alltid väldigt bra och kul att Fabbe fick vara med och skratta också. Ja, men ta upp Di Marias bild. Ja, det tycker jag förtjänar... Den är så sjukt. Den är helt otrolig. Är den på Di Maria? Ja, det är såklart. Den är både på Di Maria och fru Di Marias konto. Ja, det är liksom en kista han har där också. Där bakom. Just det. Men lite, vad är det ens? Liksom, det är väl de här ballongbågarna som är så vanliga när man gör baby shower. Men nu är det julballongbåge. Och vilken av bucklarna när alla ska föreställa julgranen? Just det, är ingen gran. De dansar kring den där. Ja, det känns... rimligt. Jag har sett att McAllister i Brighton, nu när han är tillbaka, då var det en VM-buckla som stod ute på Amex Stadium, som deras arena heter. Är det en replika eller är det den riktiga, tror ni, som tar plats? Blir det så att de får ta en liten rundtur, eller att de får äga som Stanley Cup? Eller hur det funkar med VM? Svårt att tro det ändå. Där, alltså, de gör ju vad skit som helst. Jag tror jag såg någon som vann NHL nu. Han käkar ju så här
sill och potatis ur pokalen. Ja, exakt. Det luktar skitligt. Man ska vidare till Ryssland sen. Men det jag minns angående den här VM-bucklan, det var ju att Salt Bay var ju framme och tallade på den. Just det. Det var ju originalet. Den som de sen, när de kommer till omklädningsrummet, då får de ju replikan som de åker runt med. Ja, det är så. Så det var den de tappade, och det är den som Rihanna har pussat när Tyskland vann och sånt där. Mm. Så att det finns ju ett original. Ja, men då är det ju att då, den som vi såg på, det är replikan. Det måste ju vara. Ja, den FIFA har den ju liksom 364 dagar och 23 timmar per dygn. Mm. Yes. Då har vi rätt ut det. Mm. Bra. Ska vi ta någon headline ytterligare då? Innan vi ger oss på Enes sport nere i Värnamo. Arsenal har gjort klart med värvning. Det blir officiellt idag. Mm. Leandro Trossard. Ursäkta, men han är ju från Belgien, så det ska väl vara lite fransk betoning på det. De gick ju miste om Mudryk. Mm. Den soppan kan vi. Gick till Chelsea. Och då blir det alltså Trossard som blev plan B. Och jag tycker det är en ganska bra plan B. För 700 miljoner mindre. Typ. Ja. Men han är ju fan bra ju. Han är jättebra. Och det är inte allt för... Nej, saftig prislapp. Han har ju gjort sig lite omöjlig i Brighton också, måste sägas. Mm. Han har ju bråkat lite här med De Zerbi mot slutet. Samtidigt då som Brighton har fått fram en ny stjärna i Japanen, Mitoma. Mm. Och då... Det är klart att det finns plats för Trossard, men då känner väl de att det är ett bra läge att sälja. Samtidigt då som Arsenal behöver bredda sin offensiv. Mm. Han är ju lite äldre än vad Mudryk är. Han är ju 28. Mm. Men det är ingen katastrofålder, va? Nej. Det kan vara som dig, va? Ja, mm. Om vi är födda samma år. Det vet jag inte. Jag vet inte. Men är han världens bästa gråhåriga spelare? Har ni något motbud? Ja, det är han ju. Man minns ju Fabrizio Ravanelli, silveräven. Oj. Men det är ju faktiskt märkligt att... Eller märkligt, det ska vi inte uttala mig om. Men, nej, men att han är gråhårig redan. Ja. Undrar hur många som har täckt över gråhåren. Och märkligt liksom grundfärg för att bli gråhårig. Eller har han färgat det? Det kan ju vara att han liksom min släkt har vitiligo. Alltså den här fläckvisa albinofläcken. Ja, den är väldigt lokal. Det kunna vara. Ja. Jag skulle ändå inte säga att han är gråhårig. Mm. Nej, det är kanske vi bara konstatera att det här är en bra värvning för Arsenal som behöver bredda truppen. Ja. Och så lyfter vi luren! Exakt. Hur var det med år? Är du gråhårig? Då ska vi se, för nu är det dags att bjuda in vår första gäst för dagen. Och det är ingen mindre då än sportchefen för den allsvenska klubben Värnamo. Vi säger varmt välkommen Enes Akhmetovic. God morgon på dig. God morgon grabbar. Hur är läget? Det är jättebra. Hur är det med er? Jo då, det är alldeles utmärkt. Vi har fått sitta och prata fotboll här i en timme, så att dagen har ju börjat på bästa tänkbara sätt. Och nu ska vi äntligen få prata med dig. Och jag inledde det här programmet med att säga att vi är lite nyfikna kring Värnamo. Dels vad som ska hända i truppen, men också då för att det är det berömda andra tuffa året. Ni gjorde ju en fantastisk säsong i fjol. Mot alla odds så klarade ni det allsvenska kontraktet med marginal. Vi börjar där då. Hur ser er summering ut av 2022? Varför blev det så lyckosamt? Först och främst, tack för det. Det var ett väldigt fint år för oss. Ett historiskt år för föreningen på många sätt och vis. Många som var nya på sina poster. Föreningen var ny inför uppgiften att spela i Allsvenskan. Och när vi summerade året någonstans gick vi klyschigt nog in och började prata om att vi ska bli bättre hela tiden. Och det kan man ju fråga sig vad det innebär. Men för oss innebar det att kunna få utlopp för vår typ av fotboll och kunna kontrollera matcherna mer och mer. Kunde vi kontrollera dem kanske 20-25 minuter i början av säsongen, så ville vi kunna kontrollera dem 45-50 minuter, desto längre säsongen gick. Och känslan är väl att vi blev bättre och bättre. Vi tog, jag tror, 13 poäng på vårsäsongen och jag tror det var 24 på höstsäsongen. Så att med facit i hand är det en säsong vi är väldigt nöjda med. Så att vi är. Och målsättningen är givetvis att försöka bli bättre på att göra det vi gör
inför kommande år. Och det där är inte signifikativt vanligtvis för en nykomling, utan det brukar ju faktiskt vara tvärtom. Att man får en bra start på säsongen, just för att man kanske blir lite underskattad och man är lite man är taggad för att man får spela högsta ligan. Och sen så kommer verkligheten i kapp. Men ni gjorde precis tvärtom, vilket är ju väldigt imponerande. Men håller du med? Precis tvärtom var det inte. Det känns som att man ändå höll en ganska... Alltså hade en ganska hög lägsta nivå från start. Jo, men de växlar. Jag tänker att de stigande kurvan då. Ja, absolut. Mm. Men det var inte det här... Nej, så var det inte. Upp och ner, det var inte de här rejäla dipparna, nej. Eller har jag fel? Jag kan inflika, ni pratade om gråhårighet här precis innan jag slutade in. Det kändes väl som i april, maj så höll vi alla på att bli gråhåriga här. För vi tyckte vi var riktigt bra, men poängen trillade inte in. Så att rent prestationsmässigt tycker jag att vi var bra även på våren. Men det började lossna riktigt mycket med poängen på hösten. Så jag håller med dig att vi gjorde bra prestationer, men poängen trillade inte in förrän först på hösten. Men du, finns det någonting i det här med att andra året är tuffare, eller är det bara en trött klyscha? Alltså rent statistiskt, om man tittar de senaste 10-15 åren, så tror jag att det är en klyscha. Men samtidigt så är det ju, alltså vi går ju in i det andra året och tror att vi ska kunna bli bättre. Och det är ingen naivitet för att vi gjorde en bra första säsong, utan det är en trygghet i det vi håller på med. Det är en trygghet i strategin kring värvningar vi har haft. Och känslan verkligen i föreningen och på träningsanläggningen är att vi kan och kommer kunna bli bättre. Sen om det resulterar i en bättre tabellplacering, det ska jag inte, det ska jag inte svära på, liksom, utan det blir en tuff utmaning. Men att vi kommer vara bättre som fotbollslag, det är jag helt övertygad om. Förhoppningsvis landar det i att vi är bättre även i tabellen. Men på det andra, liksom, alltså det är ett tufft andra år, för att kommer man upp som IFK Värnamo och föreningar i vår dignitet, ja, vi kommer ju från division 1 från de två tidigare åren, och i division 1 har man inte så långa kontrakt, så att resan för oss har gått väldigt snabbt. Och när man då kommer upp i Allsvenskan, och när vi som förening gör det bra i Allsvenskan och många av våra spelare gör det bra i Allsvenskan, ja, då kommer ju din klubb där, Hoffman, och hugger någon av oss exempelvis. Så riskerar det bli både i år och säkerligen ett år framåt, men ambitionen och målsättningen är ju att det inte ska behöva hända oss år 2-3, och att vi kan växa in i kostymen och ha längre kontrakt på våra spelare och ha kontinuitet även på den sidan. Så att säga. Mm. Hur ser er värvningsstrategi ut, och hur har den ändrats till exempel inför det här året kontra inför förra året och året dessförinnan i Superettan? Nej, men värvningsstrategin är väl ganska simpel. Den är inte avancerad på något sätt, utan målsättningen är att plocka hit spelare som fortfarande är på uppgång, som vill uppåt och är beredda att göra allt som krävs i träning för att bli bättre varje dag. Vi kanske inte värvar... Nu värvade vi Antonsson förra året. Det har ingenting med ålder det här jag pratar om att göra, utan det har att göra med personen och viljan. Och Antonsson hade ju en revanschlysta som ett exempel, så det behöver inte direkt vara kopplat till ålder. Men överlag så strävar vi efter att värva spelare som är på uppgång, som vill ta nästa kliv i karriären och som är beredda att göra allt för det. Och sen finns det mycket i det då som man kan bryta ner till. Man tittar på truppdemografi, man tittar på truppålder, man tittar på vilka ska prestera idag, vilka ska vi potentiellt kunna sälja på sikt. Så att det är många parametrar man ska väva in, men generellt så ska det vara spelare som är beredda att göra allt och som är beredda till att bidra till vår grupp. Alltså vi tar hellre en sämre fotbollsspelare, om jag uttrycker mig riktigt slarvigt, än att vi chansar med karaktären, om jag säger så, för att det är kärnan i att vi ska kunna gå bra och göra det bättre framåt, helt enkelt. Det låter klokt. Har ni helt gett upp hoppet om er skyttekung från i fjol, Marcus Antonsson? Alltså det sista som överger är ju hoppet, men vi har väl avhandlat frågan oss emellan med Marcus och Marcus då, hans rådgivare, och vi har väl landat i att det känns orealistiskt att det blir så. Så av den anledningen har vi släppt den pucken för nu. Men sen är ju fotbollsvärlden som det är. Saker kan hända, och då får vi väl lyfta på den stenen igen om det skulle dyka upp. Men jag skulle ljuga om jag skulle säga något annat än att vi gick in inför säsongsplaneringen 2023 och hade planerat med Antonsson. Vi har hela tiden planerat att troligtvis kommer han lämna, och då får vi bygga en trupp utifrån det. Och lämnar han nu då, vilket han ser ut att göra, ja, då hoppas jag att han ror något riktigt bra i hamn, så att vi kan gratulera honom och tacka honom för hans prestation här.
Den här värvningsstrategin då, att man, om man drar det långt, prioriterar karaktär för en bra fotbollsspelare. Vi pratade ju om Trossard här innan, som bråkar sig bort från sin tidigare klubb. Alltså en bra fotbollsspelare kan ju till och med jag känna igen. Hur vet man att en spelare har en bra karaktär? Skulle man till exempel kunna... Finns det en sån regel? Vi värvar inte spelare som... Och tatueringar. Eller som inte har tatueringar, som vill bråka sig bort eller som är på krogen för mycket. Hur fan avgör man det då? Hur scoutar man sånt? Men det jag har ju märkt på vår värvningsstrategi att det räcker att vara landsman till mig så kommer man in i IFK Värnamo. Ja, exakt. Det är en väldigt simpel svar på den frågan. Nej, skämt åsido. Alltså det vi gör, jag kan ju berätta lite om hur vi arbetar när vi träffar personerna. Och det vi gör i ett första stadie när vi undersöker personen och om det är en free transfer så har vi möjlighet att göra det direkt. Om det är en övergång där vi betalar en transfersumma och då måste vi först vara i hamn med klubben givetvis. Men det vi gör i första stadiet är ju att jag åker och träffar spelaren och agenten. Ta ett möte på, det mötet kan vara allt mellan 1,5 till 3 timmar. Där det egentligen handlar om att lära känna varandra. Alltså första mötet och syftet med första mötet är att vi ska få känna och klämma på varandra och lära känna varandra. Och känns det rätt i det läget, ja men då involverar jag även Kim Hellberg då och någon av de assisterande, många fall, David Cellini har varit med på de resorna. Där vi sätter oss återigen med spelaren och agenten och där vi presenterar specifikt vad vi ser spelaren på plan och så vidare. Och hur vi har tänkt att använda spelaren. Och givetvis i den här resan så berättar vi också exakt vad vi har i IFK Värnamo och exakt vad vi inte har. Och det vi har egentligen det är vår grupp och det är vår fotboll. Allting runt omkring. Kanske vi saknar som de större klubbarna har och då menar jag liksom glamorösa faciliteter och sådär. Men det vi har det är fotbollen och det är gruppen och det passar vi på att berätta. Och på de här två mötena sitter du 6-7 timmar med en människa då får du ofta en ganska bra bild. Speciellt om du tar dig an de här mötena med en portion värme liksom, vilket vi försöker göra. Så att det är väl någonting. Och sen det finns många så här, vad ska man säga, alerts på din fråga. Han skämtar, det här tatuering, det är väl ingen alert jag skulle ta, men ser man att en spelare har bytt 7-8 klubbar på några år eller man hittar rubriker där någon har bråkat sig bort och sådär, det är för mig ganska tydliga varningsflagg och då hade vi nog inte gått vidare där. Så Trossard var aldrig aktuell då? Vad säger du? Trossard var aldrig aktuell med andra ord. Nej, men det är nog för andra anledningar, ja. Du, en spelare som har kommit in då, det är ju som sticker ut, det är ju Djurgårdens offensive ytter mittfältare Albion Ademi. Det blev ju rubriker, han gjorde det väldigt bra i den finska ligan. Djurgården värvade honom, men fick det inte riktigt att stämma i den blårandiga tröjan. Vad är det ni ser i honom som ni tror gör att han kommer att lyckas i Värnamo? Ja, men det vi ser är ju några otroliga spetsegenskaper. Vilken förmåga att ta sig an spelare en mot en, vilken speed, vilken teknisk briljans och... Så har han ju då rappheten i avslutet, alltså den här snärtiga tillslaget. Och det är ju någonting vi har identifierat, en väldigt fin person också utifrån det vi har kunnat utläsa under den här perioden, under rekryteringsperioden. Och det vi tror är ju att ibland gäller det att se egenskaperna och så gäller det att omsätta till vad tror vi kan få ut av honom i vårt sätt att spela fotboll. Och det tror vi är väldigt mycket. Sen måste vi ge killen lite tid, för precis som du säger, han kommer ju från en period där han inte har fått flyga. Men det är också kopplat till vår strategi där som jag sa innan. Han kommer ge allt han har här för han känner ju att han verkligen vill visa fotbollssverige vad han går för. Och det tror jag att han kommer kunna göra i IFK Värnamo och i vårt sätt att spela fotboll. Och definitivt med tränarstaben som vi har med Kim Hellberg i spetsen. Han har ju en förmåga att göra guld av offensiva spelare. Så nu säger jag det här och sätter allmän press på honom medvetet. Ja, och sen så stod ni för en häftig värvning i somras också när ni plockade in Selkovic från Örgryte. Och jag tyckte man såg att han blixtrade ju till. Där finns det ju en höjd, men kanske att han behöver förbättra poängskörden när det kommer till allsvenskan. Men det räknar jag med att det är någonting som Kim kommer få ordning på också. Det är jag helt övertygad om. Och sen får vi se vilken roll vi använder honom med i år. Det kan ju bli lite rockader inom truppen, så att säga, med tanke på att vi släpper Antonsson där också. Men precis som du säger, en fantastisk fotbollsspelare. Kom in och gjorde skillnad direkt. Vi hade ju de här
berömda Stockholmsveckorna. Jag tror vi hade 5 Stockholmslag i rad och sen hade vi Elfsborg och Häcken borta. Och det var ju den vevan han kom in och bidrog med, jag tror, 4 poäng per omgående, vilket var väldigt viktigt. Men jag tror när han får tid och när han får komma in i... Vi spelar ganska taktiskt komplext om man ska vara helt ärlig. Och det tar lite tid att komma in. Och nu när han får en försäsong med laget, får en större förståelse för vad vi håller på med, så jag är helt övertygad om att han har stora chanser att göra väldigt bra saker ifrån sig och öka på poängskörden. Sen är det som ni känner till, nu pratar ni Trossard, alltså både i Sverige och i Europa. Det är svårt att göra värvningar mitt i säsong som flyger direkt. Jag tycker Zeljkovic gjorde det väldigt bra utifrån att han kom in i sommar. Men jag är helt övertygad om att han kommer göra det än bättre nu när han får tid på sig. Ja, spännande. Du, vi släpper det sportsliga här i avslutningen och fokuserar lite på er arena här, Finnvedsvallen. För det är nämligen som så att vi tog del av nyheter igår då, att det är som så att ni har byggt upp kullar kring planen. Och anledningen till det då är ju att vattenståndet i lagan som ligger nära er, den rinner igenom, eller lagan rinner igenom Värnamo, har jag förstått det. Så är det. Nej, men ja, den på att, precis över Värnamo. Exakt. Och den har stigit och flera platser då i Värnamo har ju drabbats av översvämning. Hur orolig är du för Finnvedsvallen och vad ska de här vallarna hjälpa? Ja, men framförallt när det kommer såna här grejer. Alltså det är ändå vanligare än vad folk tror. Vi hade en riktig översvämning i Värnamo 2004, tror jag. Vi hade på gräns till att bli riktigt illa 2020 och så har det svämmat över då en del i stan nu det här året. Och det som är det absolut tråkigaste, det är ju de som påverkas privat, deras boende så att säga. Så att de lider man ju lite med, men jag hoppas att det inte är allt för många. Men när det kommer till Finnvedsvallen, känns rätt lugnt faktiskt. Vi har ju då erfarenhet, i och med att vi har varit med om det här så har ju kommunen erfarenhet av att behandla detta. Och det känns lugnt och det ska nog inte vara några problem vad jag har fått till mig. Jag frågade här på morgonen och då hade vattnet sjunkit. Men ja, blir det värre så får vi väl göra som Vedran Colluka i VM 2018. Dra på oss vattenpolomussorna bara och köra. Ja. Så får Kim anpassa sig lite i hanska träna bara, men det blir en annan historia. Då blir ni ännu mer svårslagna. Exakt. Ja, men det känns faktiskt rätt lugnt just nu. Det var oroväckande ett tag där, så det var. Men nu verkar det vara gå åt rätt håll. Och ja. Kommer det då en våg av regn eller nederbörd till, så ska de här vallarna täcka ganska bra. Bra. Viktiga besked. Vi gillar ju Finnvedsvallen. Det är en charmig liten arena som ni har där, och där ni är väldigt svårslagna också. Pratade med Felix Beijmo efter att Malmö FF hade varit på besök hos er. Det blev kryss, va? Exakt. Ja. 0-0. Båda matcherna mot Malmö. Faktiskt. Just det, precis. Han sa att det var tufft. Mm. Ja, det är en arena man vill besöka. Jag har inte gjort det. Så. Nej, vi får åka ner dit, du och Fabbe. På studiebesök till Kim och Enes. Ja. Ni är så välkomna så här. Ja. Vad kul. Och stort tack Enes för att du tog dig tid denna morgon och gästa Fotbollsmorgon. Vi får ju anledning att återkomma till dig när vi närmar oss säsongstart helt enkelt. Tack så mycket grabbar. Trevligt att prata med er. Ha det bra. Ha det så bra. Stort tack. Tack. Hej. Hej. Kul att få prata med honom. Verkligen. Det har ju varit mycket i och med att vi gillar Kim Hellberg. Det gör ju alla. Vi har ju pratat mycket med honom genom åren. Men Enes har vi inte pratat lika mycket med. Men precis. Sympatisk herre, och man är inte särskilt förvånad över att det har gått så bra då. Nej, verkligen inte. Alltså, de har verkligen imponerat. Och just det här spelarna de har värvat också. Mm. Gjort det väldigt bra. Väldigt imponerande första säsong. Och det är inte bara så här att de har grisat sig kvar, om man får uttrycka sig så, utan de har ju spelat en produktiv fotboll. Mm, där, verkligen. Som man säger att de verkligen ville försöka äga, eller driva spelet i matcherna och göra det liksom i längre utsträckning i matcherna. Så det verkar som att de har en bra plan där nere. Hur de ska. Lite blöt bara. Klar. Ja. Menar man, Fabbe. Bra. Vi pratade lite med Marcus Antonsson. Och det ska vi göra mer. För alldeles strax ska vi ringa upp Sillekungen Daniel Disco Kristoffersson. Men innan vi gör det så tar vi en kort paus. Vi är strax tillbaka. Dave, han har byggt värsta tipsmaskinen hemma. Och i den tankar han in all världens fotbollskunskap. Odds, skolstorlekar och AI kanske. Och när han trycker på en knapp, boom! Ett färdigt spel som kommer ut.
Tipsmaskin? Nej, jag berättar bara för Tony om Pix-knappen. You just push here och vem som helst kan vinna på stryktipset. Jag har nog aldrig varit så taggad på en säsong som är nu. Jag tycker väl att vi återigen bevisar att där är vi liksom bäst. Jag känner en stor tillförsikt inför säsongen. Trots att vi knappt har ett lag. Durmaz är också en klassvärvning, tycker jag. Jag förstår inte folk som garvar åt den här värvningen. Alltså. Ja, först och främst hoppas jag att det går åt helvete. Ja, lite svårt att se hur Jeremy ska funka i Hammarby. Alltså, jag sitter ju här lite stressad. Vi måste ju ha truppen satt. Vi måste ju vinna den. Ja, men om 3 veckor, då är det alltså, game on. Men för ett år sedan så satt vi typ utan tränare och lag. Ja, men exakt. Så, alltså, förutsättningen i år känns guld. Bonjäveln. Djurgården är ju lite... Allsvenskans Liverpool. Har vi bullshit-knappen kvar här? Bullshit-knappen är inte ens här! Det är första avsnittet, det är lite... Alltså, på, ja, ja, ja. Vad har man för förväntningar på lagen? Ja, berätta. Fortsätt. Nej, men... Alltså, bra säsong. Alltså... Jag gillar den där nya bumpen på när vi ringer upp våra gäster. För vi ska faktiskt ringa upp ytterligare en gäst. Jag sitter här, fotbollsmorgon. Jesper Hoffman heter jag. Jag har Fabian Ahlstrand och nu har jag även Robin Berglund som försvann iväg snabbt på ett ärende. Men vi har ju med oss ytterligare en gäst då, på telefon. Och det är ju Sillykungen nummer 1, Daniel Disco Kristoffersson. God morgon på dig! Tjenare! Trevligt att vara här. Ja, vad blev det för frukost? Frukosten blev en halv rostad macka med smör och jag hällde i mig lite yoghurt här. Det blir ofta snabba puckar här när man ska... Ja, det är mycket på morgonen med dagislämningar och annat, så att det blir inte så mycket frukost. Det är därför jag sitter här. Man flyr det där. Exakt. Ja. Men du Disco, januari befinner vi oss i. Jag antar att det är mycket jobb för dig just nu. Ja, det är ju helt galet får man ju säga. Man trodde ju efter den här, alltså det var ju helt sanslöst här sommaren som var. Det trodde man ju aldrig man skulle få uppleva något liknande. Det kanske inte kommer att få göra heller med typ 13-14 hemvändare. Men det har ju varit väldigt aktivitet från klubbarna. Kanske lite sådär oväntad aktivitet också med tanke på... Nej, men Hammarby byggde väl om ganska mycket här i sommar och inför förra säsongen om man tänkte att det skulle bli lugnt, men... Så fick de några tapp där och vet om Berisha kommer de sälja här och Gustav Ludvigsson försvann och Jahase. Så att det blir liksom följdeffekter av den här stora lag med mycket pengar blir av med spelare och ska handla spelare. Då blir det liksom följdeffekter på alla och Malmö i samma läge också, AIK. Så att det har varit fullt blås. Och det kommer väl fortsätta att vara så, för jag tänker mig att det är många lag som är långt ifrån klara. Djurgården känns ju klara, kanske att de får in... Ja, men de tar nog in en ersättare till Ekdal, tror jag i alla fall. Ja, så kanske... Vi brukar ju ha något S i rockarmen där när det börjar närma sig mars. Hammarby kommer ju ta in ganska många, tror jag. Mm. Minst 2-3 stycken till, beroende på hur många som försvinner. Och Malmö är inte klara heller på långa vägar, så att... Det kommer vara, och AIK ska ha in minst 2-3 till dem också, och framförallt ska de bli av med några till, så att det kommer vara full huggning här, och det är ju det som är bra, eller som är bra med Sverige, att de har ju liksom, klubbarna har ju inget att förhålla sig till det här när transferfönstren stänger här om 11 dagar, utan de kan ju värva ända till april. Mm. Jag tänker också Häcken som en guld, det är ju bara snack om Jeremejeff, men borde det inte vara många andra spelare som också har intressenter på sig? Jo, men det har ju varit där, men jag tror att om man tittar på Häckens trupp så är det ju så, de är ju den åldern där de kanske inte ens konkurrerar med väldigt många andra spelare som är lite yngre. Och där har ju, jag vet inte om det var någon strategi från Häckens sida när de värvade spelarna, att man, jag tror inte de kommer bli om så speciellt många till, utan det är väl bara en ersättare till Jeremy som ska in. Han blir klar för Panathinaikos idag, var det sista jag hörde, och han blir direkt utlånad till den här Levadiakos i 6 okay. månader. Där ser man. Har du hört någonting kring ersättare? Marcus Antonsson pratade vi lite med Värnamo sportchef här innan. De ser ju honom som i stort sett förlorad då. Skulle inte det kunna vara en bra ersättare till Jeremejeff? Jo, eller? Varför skulle han lämna Värnamo för Häcken? Han söker väl ett äventyr nu, tror jag. Som man har läst på hans uttalande i alla fall. Men det är klart, han vore ju den bästa ersättaren.
Och Häcken har väl säkert som alla andra, men AIK gav ju han ett jättebud för 2,5 månader sedan. Så det är klart att alla allsvenska klubbar, toppklubbar tror jag har hört sig för där. Kanske inte Hammarby och en lite annan spelartyp, men det är klart att han har väl jättemycket att värda på. Jag trodde faktiskt att han var besökt en klubb i Europa, fick jag till och med här förra veckan. Jag trodde han skulle göra klart med den, men det har dragit ut på tiden, så att jag vet inte vad han tvekar på riktigt grann. Det har ju varit snack om Årborg också, men där tror jag att det pågår liksom dialoger. Det var Expressen som skrev om Årborg, ska vi säga. Men jag tror att det har inte varit hans första var, och det vore ju ett rätt trist var, får man säga. Erik Hamrén och danska ligan. Nej, då vill vi ha ett större äventyr. Annars kan han gott vara kvar i Allsvenskan, tycker jag. Du, vi nämnde Djurgården i inledningen och du var inne på Hjalmar Ekdal. För det var ju du som droppade den lilla minibomben, får man ändå säga då. Att Hjalmar Ekdal, det var ju några veckor sedan, nära Burnley. Ja. Sen har det liksom gått lite fram och tillbaka. Men nu då, så ska han ju befinna sig där borta. Och det blir väl klart när som helst då i känslan. Ja, precis. Det var ju en snack om att han inte skulle få arbetstillstånd, men det var, som jag fattade som, så var det aldrig något problem med det. Han har dels har han landskamperna och dels så har han ju liksom framförallt de här Europamatcherna, så det har inte varit något problem. Och det jag hörde det sista, det var liksom lite tveksamt där för någon vecka sedan, men då skulle det vara liksom en betalning där Djurgården skulle få mesta av pengarna när de gick upp i Premier League. Och liksom en bonusrelaterad övergångssumma, det var de inte intresserade av. Men sen kom de överens då till slut här. Och sen var det ju Vincent Kompanier och tränaren som låg på väldigt mycket, som jag har förstått det. Låg på ägarna här och göra klart med Hjalmar, för att han ville ha dit honom ganska fort. Och det båda är gott om en tränare vill ha honom sådär. Ja, det är ju rätt mycket så. Det är ju rätt häftigt. Hjalmar berättar faktiskt att Kompanier har ringt honom några gånger och ja, förklarat varför han vill ha just Hjalmar till laget. Och då, det är klart att en av de bästa mittbackarna under 20-talet, då är klart man lyssnar. Ja, men samtidigt så kan de inte betala klubben fullt ut här. Alltså, nej. Han hostar upp pengarna. Jo, men det kommer väl en slant ändå. Vad pratas om i övergångssumma? Nu får de ju 30 miljoner. Ja. Mm. Och med lite bonus och sådär. Så att det, ja, men det är väl bra. Det var, Djurgården var inne på det. Att Hjalmar stod väl på tur att säljas här före Hien. Men sen blev Hien så bra så att då sålde de han före. Och då, ja, Djurgården har ju en historia av att släppa spelare. Mm. Han är Allbäck som agent? Eller är det någon rådgivare? Ja, men Martin Dahlin jobbar ju Allbäck med. Mm. Okay. Så han har värvat sin gamla landslagspolare där till sitt agentstall. Ja. Och Hammarby och BP ska väl ha lite av den här summan, men så är det ju alltid att tidigare klubbar ska få en slant också. Ja, precis. Och det är ju det som, alltså, Hammarby supporterna blev väl lack när de fick sålde Ekdal för 600 eller 700 000. Nu kan de, men istället skrev de in en ganska hög vidareförsäljningsklausul. Som jag fattar så är det 20% som Hammarby ska ha. Dels har att göra med vidareförsäljningsklausul och dels solidaritetsersättning. Så att de får väl en 6 miljoner i alla fall. Ja, bra pengar in där. Malmö FF då, de har gjort klart med en ny vänsterback, Bussanello från Brasilien. Vad vet vi om honom? Inte mycket alls, men det var väl en del svenska klubbar som... Hammarby hade ju ett brassespår där också. Sen vet jag inte om det var just den här spelaren, men man kan väl tänka sig att den här har varit uppe på diskussion för en del spelare, eller en del klubbar i Allsvenskan som söker vänsterbackar. Sen vet jag inte om han var Hammarbys första var, eller om han ens var det, men jag gissar att han har varit uppe på diskussion bland många. Jag kan bara utgå från prestationen som Malmö, som han gjorde själv då. Så då sa han att han var en snabb spelare som hade ett bra skott och som gärna kom på avslut och liksom hade bra inlägg. Så att, ja, vi får väl se vad det är. Det är svårt att bedöma de där brassarna som kommer från andra ligan. Va? Det kan ju bli en Neto Borges dundersuccé. Eller ja, det kan bli lite vad som helst. Men ja, man gissar ju att Malmö brukar väl ha ganska bra koll på sina utländska värvningar. Ja, det kittlar ju alltid när det är brassar. Nu var ju Jotun, han var ju peruan, va? Men Ricardinho. Vänsterback. Riktigt bra. Riktigt bra. Ja, så att de har ju ett bra rekord på att plocka in just vänsterbackar då. Annars är det ju en annan vänsterback som är het just nu. För det var ju också någonting du droppade igår. Att Danny Rose, tidigare Tottenham-backen, Watford senast, skulle vara nära. Men det har pratats om honom i Norrköping. Okej, inte nära. Nej,
Nej, så här är det. De har blivit erbjuden honom. Nu, jag fick reda på lite mer här och sen så såg jag att Norrköpings tidningar skrev om det också. De överväger att värva honom och jag, som jag fattade, så var det diskussioner om kontrakt och han fick liksom indikationer på att ah, men fan, det här kan bli Norrköping. För han är i en lite speciell situation. Jag tror han är ganska, han har väl 2 eller 3 barn. Han behöver komma igång igen. Han vill titta på Europa. Jag vet att han har blivit erbjuden till en del andra skandinaviska klubbar. Han är erbjuden till en del andra allsvenska klubbar, klubbar i Turkiet och sådär också. Men han hade gärna kommit och spelat i Norrköping som jag fattade. Och det var snack om kontrakt också där de fick ett förslag. Det var ju såklart alldeles för lite för att han skulle ta det. Så att jag har svårt att se att det ska bli någonting i Norrköping. Dels med tanke på just hur dyr han är och vad han kan få ut. Men det är ju ganska kittlande att de har haft ett samtal och faktiskt förhandlat med honom. Så att, men som sagt, det ska mycket, mycket till för att det ska bli en övergång. Sen blir det ju spännande att se om det blir någon klubb i Skandinavien som nappar på. För jag tror att han är, jag hörde mig för lite grann med, han har jamaikansk pass också, så jag hörde för mig lite någon som har koll på honom där borta i England. De sa att han fick liksom inte till det i Watford alls och fick ingen förtroende från tränarna och sådär. Men bara han hittar motivationen så tror det är väl det som det handlar om, hitta motivationen för att spela fotboll igen. Men jag fattar fan inte, om man blir bjuden till Norrköping, kan inte du göra en överslagsräkning hur många fler klubbar? Alltså vad kan det röra sig om? 1000 klubbar? Det är ju jättemånga. Det oftast blir det ju så här, de kollar väl på transfer room och de här agenterna, så kollar de vilka lag söker vänsterback, så hör de sig för med kontakter och så vet, och så erbjuder de till liksom lag som söker vänsterback, och vissa säger ju bara blankt nej, vissa säger men fan, det här kan vi kolla liksom. Så att han är ju säkert blivit erbjuden till, eller jag vet att han blir erbjuden till många andra också. Jag håller ju verkligen håller en tumme. Han är inte lastgammal, 32 år gammal, och nyligen så var han bra i Tottenham, så att kan man bara, som du är inne på Disco, få igång motivationen där, så skulle det absolut kunna bli en full träff, och det är inga skador att prata om heller när det kommer till honom. Ja, vi får se om Danny Rose landar i någon klubb där. Annars, nu har ju Malmö gjort klart med vänsterback, men jag tycker att det är lite av en MFF-värvning. Om vi tittar på Norrköping i övrigt då, för visst måste det komma in spelare där också. Ja. De håller på att kolla på en mittback. Där är det ju Buffo de har som första var då, som ska dit och träna. Sen vet jag väl att Halmstad rycker i honom också, så att han har väl en del att värja på. Men de kommer ju värva också offensiva pjäser. Oskar Pettersson förhandlar de ju med BP. Där vill BP ha 3,5-4 miljoner, där Norrköping bjuder 1,5 nu. Där tror jag att det kan nog dröja till kanske lite grann in på mitten på februari, slutet på februari, början av mars där, innan de kanske får ihop det här. Jag tror inte han är en spelare de vill ha, han är en spelare som de ser som en bra spelare, men jag tror att de prioriterar kanske att göra klart med mittbacksvärvningen först och lite annat innan de tar, han vill ju dit också så. Men du tror att han kommer landa i Norrköping? Att Jag är svårt att säga, men de borde lösa det, tycker jag. Uh-huh. Det är väl om BP sätter, alltså BP har ju fått in ganska mycket pengar nu. De sätter sig på tvären helt, och de har ju fått 10 miljoner inför för Bergvall och lite mer för en del andra, så att de har sätter sig helt på tvären, och de kan ju liksom inte bli helt brandskattade heller på spelare, känns det som. Så att nej, det är svårt att säga just nu, men ja, jag blir tvingad att tippa, så tror jag väl det. Nabil Bahoui då, lämnade ju AIK, blev ju kontroversiellt på alla sätt, ingen avtackning, och många trodde väl kanske att det skulle bli förlängt kontrakt med tanke på att Andreas Brännström ville ha honom kvar, men så blev det inte. Kan han bli kvar i Sverige eller? Nej, det tror jag definitivt inte. Jag tror att han har lite för starka känslor för AIK för att han ska bli kvar i Allsvenskan. Däremot så tror jag väl att det är ett äventyr till Kina. Ett äventyr till, eller äventyr, men i alla fall en flytt till Saudi, Qatar, Marocko hör jag att han hade bud ifrån också. Cypern hade han också bud ifrån. Så att jag tror att han tar några dagar till här på sig och välja vart han ska. Men det är fortfarande, för en spelare som Nabil Bahoui, så finns det ju en del pengar att hämta in i Kina när man är bossman. Då. Det är inte Marcus Danielsson pengar, 70 miljoner för 3 år netto. Men det är ju ändå
bra mycket mer än man kan tjäna i Sverige. Så att, om han skulle vilja gå till Sverige och typ, då är det väl endast BP då som är aktuellt, skulle jag vilja säga, med tanke på dem. Känslan har för AIK. Du var inne på att liksom, de svenska klubbarna kan ju faktiskt värva hela vägen till slutet på mars. Men för spelare då som ska lämna allsvenskan så stänger fönstret ganska snart. Kommer vi se några större försäljningar här, tror du, innan fönstret stänger igen? Ja, men det är väl AIK som Yasin Ayari och Brighton då, som fortfarande är aktuellt. Så att det tror jag absolut det kan bli en försäljning. Och då blir det ju en av allsvenskans största försäljningar genom tiderna. AIK vill ha mellan 40 och 60 miljoner nettopengar för honom. Och där tror jag inte alls det är omöjligt att vi ser att han lämnar för Brighton. Om då är det ju där då, och blir han... Får han inte det här med arbetstillståndet då, som han borde få på undantagsgrejen, med tanke på att han har gjort en landskamp och är 19 år bara, så lånar de ut honom då ett halvår till i så fall Royal Saint-Gilloise, som är deras samarbetsklubb i Belgien, som är tvåa tror jag i belgiska ligan. Och där de spelar i högsta liga då, så är det ju väldigt lätt att få de här poängen sen till att få ett arbetstillstånd. Ja, jag håller en tumme för Brighton. Väldigt välmående klubb. Och även om ett stort steg till Premier League då, så känns det som att de har en plan för Ayari. Ja, men framförallt så är det väl, alltså de är ju kända för att förädla spelare, och framförallt så värvar de ju inte bara för liksom att värva, utan de har ju alltid en plan, som du säger, för spelarna. Axén var ju med här förra veckan och sa att han visste tre spelare som skulle in till Bayern. Ja, men är inte det Mikkelsen och kanske den här Noah Persson då, som han tänkte på, och sen en vänster, ja det är han ju vänster, precis, det är väl de två han tänkte på säkert. Som och det borde bli klart ganska snart då. Mikkelsen tror jag blir klar, ja. Noah Persson vet jag inte, där vill ju Mjällby ha rätt mycket pengar, men Mikkelsen, den känns... Kan du ser skeptisk ut. Nej, jag hade hoppats på större namn. Ja, Jeremejeff. Men det gick inte. Större namn, det kan inte. Hammarby kommer ju säkert, då kommer ju värma en forward som ersätter till Veton Berisha, och där är det ju alltså utöver Mikkelsen tror jag, så där kan vi nog vänta oss tunga namn. Men Noah Persson, fan, landslagsspelare. Jag har dålig koll på HM-landslaget. Ja, fortsätt. Nej, men det finns en politisk kommentator på TV4 som heter Ulf Kristoffersson. Det finns en Björn Gustafsson, den äldre och den yngre. Hur mycket har det pajat ditt varumärke att det finns en Daniel Kristiansson? Ja. Ja, men... I samma bransch. Det är ju faktiskt inte... så mycket ändå att vi blir ihop bland. De säger Kristiansson ibland till mig. Ja. Men det jag mest blir kallad, det är Kristoffer. Alltså de tror att det heter Kristoffer. Jag fick ett mejl från Marcus Biro här för ett tag sedan, och då skrev jag: hej Kristoffer! Då har man ändå varit med i den podden typ. Verkligen, jag hoppas att du nobbade efter det. Och min lärare i högstadiet, eller i gymnasiet, min franska lärare, kallar mig Kristoffer Danielsson i 3 år också. Ja, du ser. Därför är det så bra att du är disco. Med oss alla. Ja, men vad bra, disco. Tack för det senaste. Och jag antar att, som sagt, det verkar som att flera utav klubbarna inte är klara. Det kommer att dyka upp fler bomber från dig. Så att man följer ju dig bäst på sociala medier, Twitter och Instagram. Och så hoppas jag att du är tillbaka hos oss här i Fotbollsmorgon inom kort. Stort tack. Ha en trevlig helg. Detsamma. Tack, tack. Hej. Ja, det rör på sig. Ja. Jag är förvånad att Djurgården inte säljer mer. Ja, nej, men det är väl lite som kanske Häcken då. Att det är många spelare som... Att det kanske är, ja, det är klart det finns många som är attraktiva för klubbar utomlands, men ändå med, som diskussionen med åldersstruktur och så här, att det är spelare som kanske inte... Ja, men jag tror det var helt övertygad, det kan ju fortfarande ske, men Findell till exempel. Soro, även som spelare som borde locka för utländska klubbar med sin spets i snabbhet och sådär. Ja. Och ålder. Findell också, såklart med de fina säsongerna han har gjort. Men, ja, vi får se vad som händer, det är ju... Bra för Djurgården att ha en bred trupp, för det ska ju spelas mycket fotboll den här säsongen, i tanken, när det kommer till dem. Annars har vi ju en stor sillynyhet när det kommer till bonnafotbollen. Lokalfotbollen. Det är ju som så att Stocksunds IF har gjort klart med en ny huvudtränare. Tidigare tränaren hette Martin Mutumba.
Nu heter han Fabian Ahlstrand. Och här har vi presentationsbilden. Ja, den är stark. Vad får den för betyg i presentationsbilden, Robin? Och var ärlig nu. Alltså jag kan säga så här att det är bra att den täcks med gul bakgrund. Det hade varit sämre om det hade varit originalbild. Vad är det du står framför då? Det är ju noll pondus i den här bilden, Fabbe. Vadå då? Du ser ut som en stackars materialare här. Ja. Med all respekt till alla fina materialare där ute. Men du är huvudtränare, Fabbe. Sträck på dig. Mm. Ja, jag vet inte. Det... Jag ska säga att du frågar som du säger, hallå, hallå. Ja. Så. Och det tycker jag, alltså det är härligt. Ja. Men det är ju som du säger, det är ju väldigt lite. Jag fick inte välja bild själv. Capello. Nej. Nej. Och... vilket är pondus att säga att jag bara tar, jag sa ju bara ta honom. Nej men liksom så här, händerna, ska du inte stå så här istället? Liksom, armarna kors och, ja. Som du sitter här i 90% av tiden. Ja. Armarna kors, sträck på dig och peka med hela handen. Men det å andra sidan kanske du gör sen. Hur är ditt ledarskap? Ja, det är ju... det är svårt att säga det efter två träningar liksom. Ja. Men ja, försöker vi vara rätt engagerade i träning. Mm. Och så här, det är ju grymt för vi har ju en, även fast det är division 6 så är det en extrem träningsvillig grupp. Ja. Vi har varit så här, ja, igår var vi nog 20 spelare. Första träningen var vi 27 tror jag. Mm. Alltså det, och alla kör liksom stenhårt. Ja. Och så här, hur många pass i veckan är det? Två? Två nu till en början. Så får vi se om vi ökar om suget finns och sådär. Men... känner du de här platta konerna? Som... det tycker jag är intressant. Att de är inte, de är inte höga. Ja, men det jobbar vi mycket med. Vadå, helt platta? Ja, men så det inte är så det inte om bollen träffar studsen. Det var ju så Nabil Bahoui drog sitt korsband. Han snubblade ju på en sån där. Jag vet inte om det var en platt eller om det var förmodligen en... med ja, det där kanske man kan glida på. De platta kan man ju... du kan ju glida på dem. Ja, men precis. Ja, det kanske låter... oj, känns helt... i en novemberträning... sista träningen för året. Otroligt, ja. Så nej, men igår till exempel spelade vi mycket två lagspel. Mm. Inte så jätte... inte jätte... vad säger man? Avancerat. Nej. Var det glädje bland det winning team efteråt? Ja, vi tog vinnarbild. Ja. Gjorde det? Ja, och Fabbe skickade den till mig. Ja, vad ska jag göra med den här? Va? Vad är det foto på Facebook direkt. Ja, ja. Och alla med olika kläder på sig. Och, nej. Ja, det där är något du styr upp. Ja, det måste du göra. När man kommer på träning så... skicka inte det efter. Skicka gårdagens bild. Men det ska man följa upp, för det är viktigt att vinna. Det har alltid varit min som så här. Att är man på träning så man vill vinna. Det är ett bra ledarskap. Vadå? Nej, men det är bra. Inte bara delta, utan nej, man ska, utan, ja, man ska vinna. Och så är det, och under pauserna står de, båda lagen och så här, coachar och diskuterar vad de kan göra bättre. Så det är en väldigt härlig grupp att jobba med under den här korta tiden. Vad kommer ni spela för... spelsystem? Nej, det vet jag inte. Nej. Jag måste invertera truppen. Ja, verkligen. Om det var riktigt. Bantan känns det som också. Att om det var riktigt trött. Nej, jag vet inte. Vad vill du säga? Bränna inte jävla systemet. Jag tycker det är viktigt att vi vinner. Ja, åh fan. Nu gör du två mål i går. Tack, Jürgen. Här är min nya pressbild. Ja, engagerat trupp. Ja, det är bra. Det vore ju fan om det vore så. Ja, okej. Okay. Det här är första träningsmatchen då. Fan, men, har du något svar på det? Nej. Det var 27 pers i förrgår och 20 igår, så det är inte en syvstyr den här starten. Nej. Nej, vi har inte bokat... Nej, det kommer gå så bra. Fan, vad tråkigt. Ja, verkligen. Precis så här ska ledarskapet. Ja, ja, verkligen. Jag tycker det. Ja. Några nyförvärv? Nej, men är det provspelare? Ja. Alltså, vi håller på att diskutera. Ja. Det är bra. Men vi ska alldeles strax ringa upp din tidigare tränare. Ja. Eller din är det inte, men Stocksund IFs tidigare tränare. Och han är ju med all respekt, Fabbe, lite mer meriterad. Ja, sen kan jag tänka mig att ni har olika typer av ledarskap. Ja. Jag sa det, att jag har bättre utlandssejour. Det har du ju kanske. Han var ju i Ungern faktiskt, en vända med Bojan Dordić. Ja, idioton gick han till. Det var det, ja, precis. Konstigt, ja, just det. Precis, men han har ju en lite mer framgångsrik vända då, i Sverige får vi väl ändå säga. Så. Vad har du fått höra om honom bland spelarna? Martin Mutumba pratar vi givetvis om, som vi alldeles strax då ska ringa upp. Hoppas att han svarar. Mm. Nej, men så här, det han har gjort är ju formen, ja, men lite det som man har sett med mina två,
två tränare ni har haft, att så här, det är ju en engagerad grupp. Och det tror jag att det kommer lite från hur tränaren tidigare har jobbat till exempel. Så han har gjort och varit jätteomtyckt vad jag har fått reda på. Så det är, ja, nej, men han har satt en bra grund. Det är lite som ett smörgåsbord. Det är bara att kliva in och skruva på små detaljer. Ja, precis. Ja, du... i fjol? Vann division 7. Så, rätt. De startades i fjol, eller? Nej, förstår, nej, de har halvat det. Klassisk, alltså, det här är ju en klassisk förening. Det här är min moderklubb, ska ju nämnas. Det är ju... ja, det är kanske jag inte sa i början, och det är han spelat sedan jag var 13 år. Ja. Är det något slott på loggen? Ja, det är Cedergrenska tornet. Det är Cedergrenska tornet. Ser jag från min balkong dessutom. Jaha, vad läckert. Så liksom, det, är, det här är ju min... se på fan. Det här är ju min förening. Men hur kan man inte ha tagit klivet upp från sjuan? Nej, men det har ju varit lite så. Det är det som är, det är det som är målsättningen nu med klubben, att vi ska försöka... det, här, det är inte bara att det här är min arbetsroll, att jag är här lagstränare, utan jag är med... ja, du har ju ett pojkar 10 lag också. Ja, 13-åringar. Ja. Och sen är det lite annan, andra delar i föda 10. Ja. Som jag och min gode vän William Börjesson som sportchef i föreningen ska liksom försöka... ja, vi försöker få en stabil föreningen. För vi pratar ju om det lite du och jag, att ja, men i Danderyd finns det 5 föreningar. Mm. I Lidingö, som är dubbelt stort, finns det 1 förening. Mm. Tror fan att det kommer barn som går till olika klubbar hela tiden. Då kanske det läggs ner ett lag för att... ja, men här är 5 spelare som går till den klubben. Mm. Och då fallerar ju hela ett lag, till exempel ett ungdomslag. Så vi ska ju försöka få, liksom, få föreningen att bli stabil på sikt. Och då ska vi sätta upp en plan för att det ska kunna bli genomförbart. Ja. Det låter ju som att det är en klok tanke. Mm. Är det söndagsmatcher? Det är lite oklart. Vi tror vi kommer spela, med herrlaget tror jag vi kommer spela lördag klockan 2 eller någonting sådär. Mm. Jag tror inte vi har fått riktigt spelschemat än. Nej. Premiären är klar, men... mm. Ja, kul. Vi kan väl göra som så att vi återkommer ju såklart till Stocksundan när vi har Martin på tråden. Men då kan vi väl kliva in... vi har bra här. Tråden, tror jag. Har vi Martin på tråden? Yes, då kopplar vi in våra lurar. Mm. Och då säger vi god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Sveriges enda äkta bolltrollare, Martin Mutumba. Hur är läget? Abo, vad skönt. Det är bara bra. Vilken presentation. Ja, men den är väl, ja, den är väl på sin plats, för det är väl precis så. Ja, jag vet, men det är många så. Nej, den är fin. Jag ska inte säga mer, den är fin. Ja, härligt. Du, vi har precis suttit och pratat Stocksunds IF här. För jag vet inte om nyheterna har nått dig, men du lämnade ju i fjol, det vet du om. Och har ju klivit till det andra Stocksund-laget, vilket är IFK Stocksund. Men din ersättare heter Fabian Ahlstrand, hade du koll på det? Jo, jag träffade honom, fantastisk människa, jag träffade honom. Han kommer göra det bra där. Ja. Vad har du för tips? Han är ju med oss här i studion. Vad har du för tips till honom? Vilka spelare ska han lyfta fram och vad bör han tänka på? Uff, tipsen det kommer komma lite med tiden. Jag sa ju till honom att jag kanske kommer förbi, och sen vi pratade lite där också när vi träffades. Han har många bra spelare i laget, men han har också vår kapten som vi hade förra året. Det är en fantastisk människa och fotbollsspelare faktiskt. Och det här man ska, om man får honom på sin sida, då det blir bra. Jag tror att han har honom på sin sida. För de är vänner också från början också. Så att det kommer bara bli bra där alltså. Ja, kul att höra. Du, efter ett succéår då, ni gick ju upp från division 7 till division 6, så klev du alltså vidare inom kommunen och valde att skriva på för IFK Stocksund istället. Berätta om det steget och vad du ska göra där. Nej, mina barn spelar ju där, så att det är lite enklare att jobba där då, för att om jag skulle jobba i IFK, alltså i Stocksunds IF, och sen mina barn har träningar under andra tider, då det blir lite svårt att komma i tid och allting där. Mm. Då kanske de inte får spela för att deras pappa inte kommer i tid till frukost om du ska vara. Nej, det är surt om pappa ställer till det för dem. Men du ska ta ett ungdomslag där då och leda det, antar jag. Jo, jag jobbar tillsammans där med en kille som heter Peffe. Det är en legend inom träning, sjumanna fotboll. Så att han ger mig mycket tips, lär mig ganska mycket.
så där, om barn och hur man tränar dem och övningar och allt det som jag behöver tänka på. Mm. Eftersom jag gör mycket för mina barn idag, så det blir många gånger. Martin, du försvinner. Om jag skulle hinna matta, då skulle jag... Du försvinner ibland. Har du headsetet långt ifrån eller? Nu då? Ja, det är lite bättre. Lite dåligt täckning. Ja, nu är det bättre. Nu är det bättre. Har du kameran på också? Får vi se dig? Är du med oss? Eller har du lagt för någonting för kameran? Ja, snart. 5 minuter. Ja, 5 minuter. Bra. Du, berätta lite om hur du är som tränare då. Vad är din spets? Ja, min spets är dribblingar. Det är nästan sämre ljudbild, Martin. Ja, lite knackig lina här, Martin. Vet inte om du befinner dig i någon tunnel eller vad du kan vara. Just nu har vi inte Martin alls. Nej. Men vi kanske får ringa upp honom på nytt då. Vi gör så får vi se om han får bättre täckning längre fram. Mm. Vad glad man blir av att höra hans röst. Ja, verkligen. Eller hur? Ja, verkligen. Och bara hoppas att han fortsätter att ha ambitioner med tränaryrket. Nu är han ju kanske på en bra nivå, men jag hade gärna tagit del av honom i större sammanhang. IFK, vad gick in i division då? 1. Ja. De gick upp till 1 nu. Vilket jävla kliv. Ja, men jag tror, han är inte för det här laget. Han är inte för det här laget. Nej, han sa att det var... Ja. Men det har ju varit en så här elitsatsande... Liksom. Så det är i någon mån ett kliv upp. Eller vad skulle du bedöma det? Det beror på hur man ser på det. Det är ju så här, de är ju mer drillar från tidig ålder. De ska bli bra på fotboll och sådär. Medan Stocksunds IF är ju lite mer av en breddad verksamhet. Ja, vi ska kul. Så det skiljer sig en del. Men ja, alltså, det beror ju på vad man vill jobba med. Liksom. Ja, men precis. Och sådär. Men det är väl jättebra att få börja som du gör med ett... Liksom seniorlag, även om det är på lägre nivå och kanske ta upp dem ytterligare en division och Ja, sen är det också lite så här, det är ju bra möjlighet att försöka hjälpa klubben, man har ändå lite så här, känslor för sin moderklubb och så får jobba med en väldigt god vän till mig också som jobbar i klubben, så det är ju det är mer för att det är väldigt kul också att göra det. Ja. Ska vi göra som så att vi, har vi med oss Martin nu eller? Nu har vi bild i alla fall. Men ska vi ta honom, för vi har ju tajt schema. Får vi återkomma till Martin längre fram då kanske, eller? Har vi med Martin? Ja, förlåt. Nej, det är lugnt. Nu ser vi dig. Det är ingen nät. Nej, okej, okay, men nu så. Nu har vi dig där. Och så kameran, får vi se dig också? Ja, här, jag ska köra bil, jag ska köra ut för mig. Ja, där, kör Martin, kul. Nu så. Bra. Jo, nej men berätta lite. Frågan var ju hur du är som tränare. Vad är dina styrkor? Ja, mina styrkor, alltså, det får väl barnen berätta, men alltså, jag gillar att prata dribblingar, jag gillar att prata show, jag gillar att, alltså, ni ser till barnen, jag försöker se dem hela tiden, du vet, alltså, jag kan göra, alltså, vi har inga sådana i laget, tack Gud, men jag kan göra världens träben, jag kan göra han till världens mjukaste fötter. Ja, det är så. Bara med att man kan gå in i hans huvud och man kan inspirera han på ett sätt och du vet, lite sådär. Så det, för det, idag, det, jag har pratat om det många gånger, det är svårt att få barn och vilja få det där, du vet den där man har, den där, hur ska jag säga, att man går ut och tränar eller att man tränar lite extra eller att man, eller att man trycker till lite, om du förstår vad jag menar, lite, när man hade det när man var liten, förstår du, alltså för att man kommer därifrån man kommer, man kanske inte hade något att äta och såna här grejer, min son han har elsparkcykel, du vet, det är ganska svårt att få igång den där grejen där inne då, förstår du vad jag menar, om det är svårt att sparka dig fram. Det hade varit skönt att man hade en sån motor när man spelar fotboll, men det funkar ju inte så. Men Martin, är vi för dåliga i Sverige att få fram spelare som är bra på att dribbla? Jo, men nu, alltså, grejen är att det är en jättelång diskussion. Man kan prata hur länge som helst, men jag har pratat om att du vet, det är mycket plastgräs idag. Och många spelare när man tränar dem, de gillar det här rondo och spela på ett tidslag och alla ska vara... Det är fortfarande, vi är lite kvar i Barca-grejen, att man ska spela på ett tidslag och allting där. Och sen i VM, vi hade ju några spelare som dribblar, som jag tycker till exempel, som Osman Dembélé, han är helt sjuk på att dribbla. För att han bara varje gång han dribblar, om man tänker efter, han dribblar varenda gång. Sen har vi ju Messi också, även fast han inte har den där farten som förut, han dribblar. Cristiano Ronaldo, han bara bluffar att han dribblar inte någon, men han gör mål fortfarande. Men
Sen det finns, du vet det, förlåt, Mbappé också. Mm. Men här i Sverige, som jag säger, förlåt, det är mycket folk som spelar på ett tillslag hela tiden. Sen vad jag tycker, det är Sveriges bästa dribbler de senaste 10 åren, jag har sagt det, det är ju Taha Ali. Mm. Alltså, eftersom jag inte spelade allsvenskan, så därför säger jag senaste 10 åren. Mm. Men ni förstår vad jag menar. Jag tycker Taha Ali är jättesjuk, och jag pratade många gånger att AIK skulle hämta honom. Men tyvärr, AIK spelar inte på det sättet. AIK spelar i 3-5-2. Mm. Så att det blir synd att man inte får ta Ali. Mm. Ja, men det blir spännande att följa honom i en storklubb ändå, MFF. Och han är ju bäst i serien en mot en. Det har ju du slagit fast tidigare, Fabbe. Mm. Ja, vi spelar ju med honom några år. Så. Men du, vad är ambitionen då med tränaryrket? Vill du liksom ta dig upp till elitnivå och leda ett lag? Eller känner du att du nöjer dig på ungdomssidan? Jag nöjer mig på ungdomssidan, det kan jag säga. Alltså, det är bara för mina barn. Alltså, det här med att träna, det är mycket för mina barn. Och plus att och ge tillbaka till andra barn. Alltså, för att barn blir glada att se mig på fotbollsplanen. Alltså, man håller sig fräsch och du vet, man kan spela med dem. Det är en annan grej om jag skulle komma ner i ett halvtjock och ska visa Rainbow Flick. Och den går inte ens in, du vet. Förstår du vad jag menar? Nu jag kan göra Rainbow Flick fortfarande lite och såna här grejer. Och, du vet, även fast det är begagnade finte, de gillar det så fan. Begagnade finte. Hur bra är du idag? Alltså, spelade du något i sjuan i fjol? Nej, jag spelade inte i sjuan i fjol. Tyvärr, jag har ingen, du vet, folk har inte förstått den grejen. Alltså, jag har ju sagt att jag är halvt invalid. Alltså, ja. Vet, jag har ingen knä, jag har ingen korsband, jag har ingen ledband. Nej. Men jag får frågan om när jag ska spela, då jag bara skrattar ibland. För att jag tänker typ, ja, men låt han läsa boken. Så. Ja, exakt. Ja, den ska jag nog läsa om snart igen. Den var ju fantastisk. Du, hur bra är grabben då? Eller barnen? Min son? Ja. Ja, det är Messi och Cristiano. Jag håller på att ta fram de här Serena Williams-barnen. Ja. Det som jag säger till mina vänner, du vet. Alltså det är äckligt hur man ser ibland. Alltså jag ser ju tyvärr vänner till mig ibland som vet, hypar upp sina ungar så mycket. Vi har haft många spelare. Jag vet inte om du kommer ihåg, det fanns en spelare som heter Linus. Linus, han spelade med mig i landslaget. Sen till slut han spelade hockey istället i AIK bland annat. Och så. Han heter Linus. Kommer inte ihåg, lång svensk kille. Och många, du vet, de tänker så här, deras barn är 10-11 år. De bara, oh my god, han kommer bli bra som helst. Jag ska flytta till Barca, man. Man bara, lugn bror, han kan bli kär i en guzz och sen han slutar med fotboll. Och mina barn, jag blir bara glad att de får vara med i the environment och spela fotboll. Och du vet, sitta i omklädningsrummen. Allt det här snacket som man har innan matcher och inför matcher. För att fotboll, det gav mig en identitet och jag hoppas det kan hjälpa dem också med deras. Förstår du? Det är bara det enda jag gillar. Alltså, du vet, de är klara för livet, de behöver inte bli proffs. Men du, vet dina barn om hur stor du är i svensk fotboll? Nej, alltså min yngsta son, han har ju alltid trott att jag är rappare, du vet. Så. Ja. Jag håller bollen i luften, så han bara, sluta pappa, ge mig bollen, du vet. Så. Att jag inte kan någonting, du vet. Medan den äldsta, han var ju på Råsunda, han var ju på Friends lite. Förstår du? Så att det är roligt när de får se mig i olika skepnader, om det inte är så. Ja, du, jag vet också att du är en stor Arsenal-supporter. Det har jag tagit del av på sociala medier. Vad säger du om året hittills? Det är otroligt. Oh my god, alltså, du vet, jag är så hypad, du vet. Och du vet ju, jag brukar ibland kan säga grejer innan att vi kommer vinna, men jag pallar inte, du vet. Jag är så, du vet, jag är rädd. Det är 20 år sedan, nästan, det är 19 år sedan. Men sen vi vann någonting, förstår du, så att, och du vet, de här kupparna, jag har aldrig räknat dem. Du vet, man går och skryter till sina kompisar, men vi vann EFA-kuppen, du vet. Det blir tyst i rummet, det är ingenting att flexa med. Men du vet, på riktigt, jag hoppas vi kan vinna, även fast Liverpool går så jävla dåligt. Och City är inte så där City som de ska vara, du vet. Då alla kommer säga, ja, men jag hade ett Leicester-år, förstår du vad jag menar? Men du vet, jag gillar det, men jag tycker att vi borde kanske köpt en forward till. Enketia, han fick nummer 14, helt fucking sjukt, men alltså, jag tror på den här tränaren. Ja. Alltså, jag tror på det. Alltså, det är unga spelare som är hungriga, jag hoppas det, du vet. Och Ödegaard, han är helt sjuk, alltså. Mm. När tatuerar du in 2 lax 23 då, på under din tatuering? Jag gör det direkt efter, alltså Arsenal direkt efter, för att du vet, Mourinho han sa till oss, våra februaritider där, de kommer snart, förstår du, så att vi får se. Ja. Vi möter United nu också, så att, och de är hungriga som fan med den här tränaren, så att, vi får se. Mm. Ja, men spännande. Du, otroligt kul att ha dig med, Martin, och det vore ännu roligare om du ville gästa oss någon gång här i studion och sitta med och snacka, för jag hör ju att du har mycket bra tankar kring fotbollen och även håller koll på vad som händer ute i världen just nu också.
Tack så mycket. Jag kommer säkert komma dit, komma dit med Fabian. Säkert. Jag kommer träffa honom som sagt på Stockan och vi kommer säkert prata många gånger. Och sen när gräset är grönt och solen skiner lite mer, då kommer jag säkert förbi. Ja, ja men grymt Martin. Vart är du på väg just nu? Nu är jag på väg till lite jobb faktiskt. Lite jobb i Norrtälje. Ja, okej. Okay. Snyggt. Är du, du, jag vet att du var på förskola tidigare. Är du det fortfarande och jobbar med? Ja. Nej, jag var på skola förut men nu är det bara musik som gäller. Ja, härligt, härligt. Jag åkte här och det här jag tränar mina barn så att det är också det. Ja, men hur lyssnar man på det då? Musiken? Det är på Spotify. Ja. Spotify M9. Jag hade så dålig fantasi när jag var liten så att jag snodde det rakt av som från R9. Så att, så att det är därför man lyssnar på. Bra, då säger vi det till alla tittare och lyssnare att ratta in M9 på Spotify så kan man ta del av din, din musik. Grymt Martin, stort tack för att du ville vara med i Fotbollsmorgon och trevlig helg på dig. Tack så mycket, tack själva, trevlig helg. Stort hej. Tack Martin, ha det bra. Tja, tja. Ja, det är mäktigt, mäktigt. Jag älskar honom. Ja, det gör man ju. Alltså, det finns ingen som inte gör det. Nej. Och även om jag vet att han kommer från en klubb som... De, jag gillade att han antingen man älskar eller hatar. Jag gillade att han tackade dig för att... För Arsenal, ja. Jag blev så glad att få prata Arsenal. Du ska ju dra alldeles strax, yep. Robin. Och då tänkte jag, vi ska ju nämligen prata stryktips. För nu ska vi gå igenom helgens kupong. Jag är så glad att vi ska få prata stryktips, för det är ju det roliga spelet som finns. Ja. Men det är väl som så, Robin, att du har haft 13 rätt. Har du inte nämnt det någon gång? Jo, det har jag fått. Men du har inte fått någon t-shirt va? Nej, men vi var ett gäng. Aha. Så det var det som var problemet. Ja, vad trist. Så då, jag vet inte om det inte gills då. Det måste du göra. Jo, men det gör det. Ja. Och det är ju faktiskt som så att vi har en liten överraskning till dig. För att har man vunnit 13 rätt borta hos Svenska Spel, ja, men då ska man ju såklart få en 13 rätt t-shirt. Du skämtar! Nej. Så här har vi den ju, tillägnad Robin från Svenska Spel och Fotbollsmorgon. Nej, men vad fint. Otroligt. Ja. Vilken gåse du är, men snälla. Men du har ju haft, jag har aldrig haft 13 rätt. Nej, men jag är på god väg att få det. Det är dagar kvar. Ja, det är bara dagar kvar. Jag har en på måndag också. Då kan vi sitta tillsammans du och jag. Ja, fint det kommer bli. Ja. Men vad bra, då får du ta med dig den och kanske ha på dig den i helgen. Eller du får ju på den när du vill. Ja. Men nu kan du i alla fall visa för de kompisarna som du hade det här. Yes, äntligen. Ja. Fan vad mäktigt. Yes. Men då rusar jag. Ja, stort tack för idag. Trevlig helg Robin, ses vi måndag. Hemskt igen. Yes. Det gör vi. Du har mitt nummer. Ja, det har jag. Nu ringa. Får han höra varje gång ni tar avsked att han har ditt nummer? Aldrig ringt. Nej, men det kommer nog. Jag tror fan inte att Robin har mitt nummer. Nej, vi får försöka ordna det då. Men det är ju som sagt att vi har ju med oss stryktipset som partner detta år. Det är ju extra kul. Och just stryktipset hade ett rekord förra året med hela 62 miljoner vinster. Den högsta vinsten kom i september förra året. Då en vinnare kan man hem 13 millar. Det hade varit fint. Hade du varit kvar i Stocksund om du hade fått 13 miljoner? Då köper du upp hela skiten. Köp upp dem. Vi gör upp där ute då. Det blir kanon. Får jag vara kvar då? 50-50. Nej. Men det är ju som så att vi är inte riktigt där ännu. Att vi har 13 rätt. Det är ju som så att man kan rygga våra spel borta hos dob.1/stryktipset. Mm. Och förra helgen gick det inte jättebra. 9 rätt för mig och myggan. Ja. Alltid svårt med championship. Ja, verkligen. Det är ju de tuffa. Men man tror ju sig vara expert på match 1-5. Som i det här fallet Premier League-matcherna. Men sen... Det är ofta där också man kan gå på några miner. Absolut, det är svårt. Men jag var ju rätt ute, jag hade ju Brighton förra veckan mot Liverpool. Ja, det var snyggt. Ja, det var snyggt. Och sen hade jag kryss två på Southampton borta mot Everton. Everton är ju med på kupongen igen. Vi ska alldeles strax höra vad du har att säga om det. Men det var på Championship som det gick skräp. Men det var ändå 137 spelare som satte 13 rätt och vann 109 000 kronor var. Så stort grattis till er. Men nu har vi en ny kupong att kika på. Och det här är myggans skiss på 384 raders där han har en bank och en skrällspik klar inför helgen. Och vi kan väl göra som så att han har spikat West Ham hemma mot Everton. Och det här är ju ett krismöte. Ja, det är ju jättekrismöte. Ja. Och vi pratade om det förra veckan att det var många liksom ödesmatcher. Alltså bottenlagen mötte varandra. Yes. Det var ju en fantastisk omgång. Här är det ju också en sån där match som är väldigt kittlande. Och den spikarna, det är... Intressant. 18:e respektive 19:e plats i tabellen. Ja. Och det känns som att så här kan ju inget lag nöja sig med kryss. Kanske då Everton som är på bortaplan. Men det måste börja plocka tre poängare. West Ham då, jag tror de gör klart med Danny Ings idag.
Okej. Från Aston Villa. Ja. Det sägs vara väldigt nära där. Och det är en värld jag verkligen gillar. Och det är ju möjligt att han blir spelklar. Och då kanske han släcks in i hetluften direkt här. För West Ham har ju enorma problem att göra mål. Jag delar verkligen tanken här kring att det är West Ham som vinner den här matchen. Everton har jag inte mycket över för. Jag tror att man måste... Kanske gäller båda lagen att de behöver sparka sin tränare innan de får fart på det då. Men där har vi i alla fall ettan. Vi fortsätter och här tror han ju då att Southampton, ja, som har börjat komma igång, ja, har ju, ja, men dels vann de mot City i ligacupen och sen då vinsten borta mot Everton på Goodison Park. De har medvind nu och han tror att jag gillar den här också. Jag tycker, ett kryss hemma mot Villa. Ja, det sticker ut. Mm. Aston Villa också känns som att de, alltså med Emery, kommer vara bra. Yes. Och tycker ändå det har sett börja se bättre ut för Aston Villa också. Mm. Svårt att inte göra det efter Gerard. Men det är intressant val här tycker jag. Det är den som sticker ut. Det är där liksom, det var där han fäste mina ögon. Ja. Jag såg den här kupongen på match nummer 3. Yes. Vi har även en tvåa i Brighton mot Leicester. Jag känner att jag delar väldigt mycket av vad Myggan tänker här. Det är ju ett Leicester som är liksom indragna i skiten igen. Mm. Det kändes ju som inför VM att de liksom kunde släppa bottenstriden och börja fokusera uppåt. Men så fick de Maddison, den så viktiga, skadad. Och han verkar fortsätta vara skadad. Och herregud, Brighton, de bara ångar på. Alltså den fotboll de spelar, Leicester med de försvarsproblemen, Brighton vinner. Mm. Ja, verkligen. Vi behöver inte säga mer än så. Nej. Och sen då, Crystal Palace Newcastle. Helgardering, vilket jag någonstans gillar. Alltså Newcastle är ju väldigt svårslagna. Samtidigt såg det bättre ut för Palace mot United här i veckan. Och jag tror den där sena kvitteringen och den insatsen, att Vieira bär med sig den, vilket gör att den här matchen kan bli ganska oviss. Så att jag gillar att han har med alla tecken här. Han har ju för övrigt då sin skrälltvåa här, Myggan. Den finner vi faktiskt nere i Championship. Och det är att Huddersfield i match 7 då vinner borta mot Blackpool. Huddersfield står i 3-25 i odds och är bara släckade till 25%. Så sitter den så är det en riktigt, riktigt fin rensare. Och det är två lag faktiskt som båda ligger på nedflyttningsplats. Huddersfield, det var inte länge sedan de var i Premier League. Blackpool har ju också varit där. Men det var ett tag sedan nu. Bojan Djordjevics gamla klubb. Uh-huh. Men här tror vi då att Huddersfield vinner. Eller Myggan tror det. Och de har ju visat bäst form på slutet. Så att jag gillar den här till 25%. Bra. Vi, som vanligt då, så erbjuder ju vi andelsspel. Som sagt, som man kan ta rygg på. Man kan ju liksom dels rygga Myggan genom att bara liksom QR-koden. Den mäktiga QR-koden. Ja, men vill man även ta rygg på mig? Jag har jättegod känsla inför helgen. Nu märkte ni att jag delade en del tankar. Men jag ska nog kanske ta med ytterligare någon gardering upp i Premier League. Men man kan ju rygga mig, Sabri. Och det finns ju större system än så här också att ta rygg på. Och andelarna finns då att köpa på dobb.ban/stryktipset. Och de kostar från 77 kronor. Spelstopp som vanligt. Lördag 16.00. Riktigt fint att jobba stryket lördag eftermiddagar. Och får jag vara PT? Ja. 15.59. Ja, är det så? Det är 15.59. Ja. Står ju där. Ja, men okej. Okay. Det är 15.59 då. Det är väl ingen som sitter och håller på och håller det hela vägen in. Jag brukar så här, när älverna kommer, ja, då bestämmer jag mig. Jag har kupongen skissad och klar. Men så ser jag något dyka upp. Då kan jag göra någon förändring. Men okej, 15.59. Hela vägen dit har man faktiskt möjlighet att göra en förändring. Stryktipset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgränsen är 18 år och har du problem med ditt spelande så finns stödlinjen.se. Mot 13 rätt. Robin ska inte få sitta själv med en 13 rätt, Isha. Utan du och jag ska också ha en. Ja, verkligen. Det jobbar vi för. Redan den här helgen. Ja, kanske redan till helgen. Bra! Du... Klockan är 8.56. Mm. Vi är snart klara. Men du är tillbaka redan imorgon. Ja, precis. Vi kör ju fotbollsmorgon lördag. Mm. Väldigt kul. Det blir lite... Det är ju lite annat format än det här. Ja, det är lite en annan touch på det. Men jag gillar det. För ni kör mycket tävlingar. Det är... Lite mer man kan vädra egen åsikt, kanske. Är det så? Eller ja, jag vet inte. Men, ni hade Janne Andersson med er i lördags. Vet du om det är någon gäst klar för imorgon? Inte klart än. Nej. Jag menar med att det är ett fantastiskt redaktionellt arbete här. Mm. Som bokar gäster och allting. Mm. Här är det lite med att vi jobbar med att få skruva på schemat lite
som vi vill. Mm. Jag säger inte att det är fel när nej, både, att det är lite magiskt. Och när, växling förnöjer. Ja. Och ni drar igång 10.00 också. 10.00. Så att det är inte som så att man behöver ställa klockan 6.50. Nej. Och det går ju att se er live på YouTube. Sen släpps den också precis som det här. Som podd lite senare under dagen. Ni håller igång i 2 timmar, precis som vi. Och tillsammans då med Sabri, Jalkemo och Axel då, som leder programmet. Bra, 10.00 alltså på YouTube. Det var allt för idag. Vad ska du göra i helgen förutom att sitta i Fotbollsmorgon? Ja, träningsmatchen drar igång imorgon. Just det. Så det blir kanske att kika. Djurgården BP va? Fotboll, ja. Ni och... möter BP, de möts i cupen också va? Ja. Och sen är det allsvensk premiär. Ja. Det är ju grimst en bra lösning. Ja, jag fattar. Men det var väl kanske skrivs in då i samband med Bergvall-övergången här. Vi ska ha lite träningsmatch. Vi får se om Jonas Dahlqvist kommenterar. Det är den klassiska Jonas Dahlqvist-matchen. Ja. För 2 år sedan. Hoppas inte lika kallt imorgon. Då. Det ska vara kallt imorgon. Ja. Får vi se. Får man... Ditt gamla lag Sollentuna möter ju AIK. Just det. Får vi se. Brännan Boys kliver ut och ser vad han satt för idéer. Precis, så det börjar... Ja, men det kanske ni snackar upp lite imorgon då, i Fotbollsmorgon. Ah, vet inte om det är så mycket att snacka upp. Nej. Någonting går att säga. Bra, så då? Jag ska kolla på fotboll. Mm. Nej, och hänga med familj och annat. Det finns saker att fylla tiden med. Tack Fabbe för att du var med denna fredag morgon. Är det jag som ska tacka dig? Ja, det är väl så. Precis. Mm. Jag är inte här varje fredag. Men jag kommer gärna tillbaka, för det var trevligt. Ja. Och då vill jag ha on this day. Ja, eller något annat. Jag och Otto börjar liksom fingra lite på andra grejer också. Ja. Vi får se. Mm. Helt enkelt bara hänga med oss, så får ni se vad Fabbe hittar på härnäst. Stort tack för att ni har tittat och lyssnat. Trevlig helg på er. Så ses vi redan imorgon. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en klassiker sedan 1934.